Ja, kära vänner. Novembermånaden går mot sitt slut. Det är en dramatik i vår omvärld som vi aldrig tidigare har skådat. Vi befinner oss i ett folkbildningsprojekt. Jordens inom tidernas största folkbildningsprojekt. Det bygger på en amerikansk stingoperation som har koordinerats med verksamhet i en rad andra länder som också har exploaterats av den djupa staten under lång, lång tid. November går mot sitt slut och det lackar mot jul. Det är lite speciellt får man säga. Det är en ny vecka. Nya veckor plägar börja med måndagsmys. Ja, intressant. Fantastiskt att få sitta här och se den här omvärldsutvecklingen med er. Det är helt fantastiskt. Ni ska ha det allra, allra största av tack. För att ni gör vad ni gör och utgör den förändring som vi vill se och behöver se i vår omvärld. Helt otroligt. Det största av tack för gåvor på Swish och Patreon. Det största av tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och naturligtvis ett stort tack för att ni följer Telegramtjänsten. Vidare tackar vi för att ni hänger på underpoddar och så vidare. Och att ni delar och sprider det här med Free People's Movement. Tro mig när jag säger att det kommer att bli mer aktuellt om jag säger som så. Det är bättre att förekomma än att förekommas i den meningen. Vi får inte framstå som att vi inte bryr oss. Nej, vi måste visa att vi bryr oss. Tänk på att nu mäts andra spelare i det här spelet. Och de spelarna som mäts mer nu, det är till exempel vi i det här. Våra preferenskartor är helt plötsligt, efter en viss punkt så blev det nog så att vi blev huvudsak istället för bisak. Så kan det ha varit. Den kan i och för sig ha varit rätt långt baktiden, men ändå. Nu är det nog dags att fler börjar tänka på och kanske inte slänger ut lika många kommentarer med så att säga lika blommigt och yvigt innehåll kanske. Det kanske inte är så bra. Man får liksom ta det här lite mer på allvar, även om man för all del kan skämta. Absolut, alltså. Inget fel i det. Men nu kommer en jul som vi aldrig kommer att glömma. Det är helt jävla säkert. Och vad börjar man väl med en sån här dag då? En ny vecka i slutet på novembermånaden. Fantastiskt alltså. Säpo säger att underrättelsehot mot Sverige ser ut så här just nu. Alltså två fall av misstänkt spionage har fått stor uppmärksamhet i landet här den senaste tiden. Men vad är det främmande makt egentligen intresserad av när de har agenter i Sverige då? Ja, vi kan ju livligt föreställa oss att det kan ju ha att göra med de här globalistintressena och deras verksamhet. Men frågan blir ju då också, är det en angelägenhet för landet? Och varför ska det vara det i så fall? Ja, att hela försvarsindustrin är uppbyggd på de här enskilda vinstmaximeringsintressenas väl och vd tror jag inte har passerat obemärkt för någon nu. Sen är det väl alltid lite märkligt det där med pengarna, bankerna, sättet som pengar skapas på, vad pengar är kanske snarare. Ja, det där är svårt förstås. Man vet ju inte riktigt. Eller gör man det? Kanske inte.
Hur som helst, Säpo påstår i alla fall att de har sett en ökning kring framförallt svensk innovation och företagande, exportindustri och avancerad teknologi från Ryssland men även Kina och Iran, säger Daniel Stenling, chef för kontraspionage på Säpo i SVTs morgonstudie. Jag tycker det är fantastiskt faktiskt att säkerhetspolisen håller på med såna här opinionsbildningsövningar. Verkar helt bra liksom, naturligt. Inte ett dugg politiserat. Nej. Och den här politiseringen, den bygger alltså på att gynna enskilda vinstmaximeringsintressen. För det är väl inte Sverige egentligen där handlar om att gynna. Det handlar om att gynna de här företagen. Och de tror jag faktiskt agerar efter vad aktiebolagslagen föranstaltar i form av vinstmaximering och såna här grejer. Jag tror att det är så. Jag tror att det är så. Det senaste fallet i Sverige gäller det par i Stockholmsområdet som misstänkt för grov olovlig underrättelseverksamhet mot Sverige och annan främmande makt respektive medhjälp till detta. Där genomfördes en dramatisk insats vid parets bostad. Det andra fallet gäller det så kallade spionbröderna i Uppsala. Rättegången drog igång i fredag förra veckan. Alltså. Det är mycket allvarliga brott det här och de som är misstänkta för. Vi har bedrivit förundersökning under en längre tid och lagt mycket resurser på den här utredningen. Nu får vi se vad domstolen säger, sig Daniel Stenling, chef för kontraspionage i Säpo, alltså, om de här två bröderna. Ja. De var från Iran, va? Alltså. Bröderna misstänks ha spionerat på Sverige för Rysslands räkning. Ja. Ryssland, har de någon kontakt med Iran på något vis, tror jag. Den djupa staten finns ju i alla fall i Iran, det tror jag är ganska klart. Ungefär sedan alltid. Förra århundradet ungefär kan man säga. Med viss förskjutning där då runt 53 med Mossadek där. Tillsättningen av shahen av Iran där. Som var sugen på att gå och shoppa med donnan där. På Hamngatan. I Stockholm. Det var nära. Jaha. Vi har noterat intresse från rysk sida mot hela svenska samhället. Vår territoriella frihet, militär och civila totalförsvarsfrågor, säger Daniel Stenling. Alltså. Andra frågor som främmande makt intresserar sig för i Sverige och söker information om är exportindustrin och teknologi, där det enligt Säpo finns intresse från Ryssland, Kina och Iran. Alltså. Men det finns även andra frågor som andra länder efterforskar i Sverige. Det kan gälla hur svenska beslutsfattare ställer sig i frågor rörande EU och NATO. Jaha, de där två, ja. Vad skulle hända med dem? Kommer vi ihåg det, tror jag. Ytterligare ett område gäller oppositionella till de olika ländernas regimer som befinner sig på svensk mark. Ja, för all del, alltså. Det brukar ju bo en och annan minister från andra länder här mellan varven, alltså. Det har ju hänt förr, om vi säger. Det tar han inte upp där på något vis, jag vet inte riktigt. Personer som befinner sig i Sverige som Kina, Ryssland eller Iran uppfattar som ett hot mot det sittande styret i de här länderna. Ja. Ja, men vi är ju inte sams med de där länderna och de här, så att säga, dissidenterna i fråga då, är det liksom, blir vi någon fristad då för någon form av oppositionell verksamhet, och den kan bedrivas hur som helst, utan vi har ju den synen då att det, ja, vad som främst gynnar våra enskilda vinstmaximeringsintressen kommer att verka ledande i den delen. Alltså kan det vara faktiskt. Ja. Konstigt som fan det där egentligen. Ja, då är man hur som helst intresserad av att kartlägga de här människornas liv då, och ibland tysta de här oppositionella rösterna, säger Stenling från morgonsoffan. Vad ska vi med de här Stenling och hans polare till egentligen? Det verkar ju som de främst ränner i Arsenalsgatan 8Cs rännarbanor. Och inte nog med det. De löper uppenbarligen, eller låter uppenbarligen väldigt mycket löpa framför tanken i alla fall.
Om de inte är så jävla moraliskt havererade och förtappade. Det vet man ju inte. Sen vet man inte heller om det här har kanske pågått länge och i en omfattning och till ett djup som, ja. Det är inte allmänt känt om vi säger. Nej, det är det. Man kanske rent utav inte litar på att vi ska klara hela biffen själv. Det kan man kanske i viss mån kanske till och med anta att man inte tror. För då hade vi nog redan gjort det då. Vi behöver den här hjälpen från omvärlden. Jag tror att vi har sagt det vid något tillfälle. Det här kommer att komma rullande in. Va? Och då gäller det att inte stå som ett jävla jon när det väl kommer. Och det kommer nu. Alltså. Det är det som håller på att komma. Mm. Ifall någon hade misstagit sig på den delen. Alltså. Ja. Mycket speciell tid i våra liv skulle man kunna säga utan vidare. Och det ser ut att kunna bli en väldigt, väldigt minnesvärd jul det här alltså. Det måste man säga. Och så finns det ju då några sådana här, ja, det ska ju till en viss dramaturgi hela tiden i det här. Och det ska vara liksom lite, ja, ledtrådar om man säger, som man lägger pusslet. Så där så kollar man, fan heter den så där för liksom, och vad är det här för någonting? Durham, den här båten där som George Washington använde då när han seglade och tog sig över Delawarefloden. Och det var någonting som inträffade natten mellan den 25 och 26 december 1776 alltså. Mm. Verkar ju vara ett datum alltså. Ja, man satsar på nedsläckningar sägs det och viskas det på nätet. Mm. Men vem är det som tjänar på det? I alla fall är det helt säkert vem som får skulden för det nu. Det har flaggats tydligt för vilka det är som vill göra det. Mm. En jul. Utan babben i soffan. Eller i fåtöljen där alltså. Mm. Ja. Ja, jag vet inte. Det kan bli något väldigt anmärkningsvärt av det här. Faktiskt. Jaha, när han seglar över där då, det säger man väl fast det är bara en ganska liten båt. Den här Durham-båten som har samma efternamn som... Ja, just det, ja. Han Durham, ja. Mm. Durham, åklagaren där, ja. Specialåklagaren. Med Clinton, med Hunter Biden, med Barack Obama, med en jävla massa saker. Ja. Vad hette han, den där DNC-killen där? Med dataprylarna. Seth Rich, va? Mm. Det var något mord där på honom också. Och sen så, den här Bill Binney sa att de här kunde ju aldrig ha hackats. Det var ju överfört på ett fickminne. Alltså. En USB-sticka. Mm. Är det inte konstigt alltihopa? Eller börjar det klarna? Jag vet inte. Ja... Och jag vet inte, det är lite grann så att man får gå ett annat varv lite grann och ta en annan vinkel och så här så det kanske trillar ner något. Så, och ja, det här är märkliga tider alltså. Vilken dramaturgi, vilket jobb alltså någon har lagt ner på det här. Mm. Det måste man ändå tillstå alltså. Ja. Det är mycket, mycket speciellt helt enkelt. Och Svenska Dagbladet har så att säga höjt tonen lite grann skulle man väl kunna säga. Och de skränar nu i falsett närmast. Det verkar konstigt. Mm. Fast kan det vara en del av dramaturgin där tror jag. Mm. Mm. Det kan nog vara det faktiskt. De skriver ja, en konstig artikel här. Det verkar precis som att Donald Trump tänker göra sig av med alla Rhinos och sådär. Jag vet inte, vi har snackat lite om att det finns korruption i republikanerna också. Ja. Och vem vet alltså? Han har ju registrerat ett parti också väl länge sedan. Alltså. Ja. Det var väl vid tiden för han ja, registrerade det där... Truth Social rent utav. Eller var det inte det? Jag tror att det var det. Faktiskt. Jag tror att det var det. Det gjorde han bara för att han inte hade något att göra ändå. Det var lite tråkigt. Så han tänkte att jag registrerar ett nytt parti. Märkligt alltså. Ja, jag vet inte.
Och som sagt, det är tur att svenska prestituerade vet vad Donald Trump faktiskt upplever, tänker och känner som människa. Och utgår, så de kan beskriva det för omvärlden så de förstår situationen bättre. Mm. Vi är på den nivån alltså. Och ja, då har en Malin Ekman författat följande lilla alsterdagen till ära. Att Trump har svårt att motstå frestelsen och återväcka rörelsen som bär hans namn. Men tänder han den gnistan riskerar han att släcka sitt partis chanser att ta makten. Oviljan att inse när det är dags att lämna har många makthavare gemensamt. Fruktan för tomheten bortom positionen det innehar blir så stor att självförnekelsen tar vid och föranleder dem att hålla fast vid makten. Donald Trump upplever sig så berättigad till makten att han inte ger upp den. Han lämnar det motvilligt Vita huset för Mar-a-Lago. Från sitt exilstyre i Florida upprätthöll han bilden av sig själv som en rättmätig, men till följd av valfusk, bortkuppad president. Underhöll supporternas hopp om revansch och därmed en plats i rampljuset. Från denna plats har han utgått i 2 år. Problemet är bara det att republikanska partiet har gått vidare under tiden. Ja, vem vet? Det kanske är själva tanken. Även från Donald Trumps sida. För det kan ju vara så att han faktiskt hela tiden har varit medveten om att korruption är ingenting som främst bärs upp av partifärg. Det har med individens moraliska resning att göra. Vilken karaktär har individen på sin själsliga disposition? Det är vad som spelar roll. Möjligen känner han till det, jag är inte säker. Men möjligen i alla fall. Ja, det är ju konstigt. Partikamrater som tidigare klamrar sig fast vid presidenten för sin väljarbas och sitt eget existensberättigans skull slår sig nu fria. Det sägs att vi tenderar att överskatta förändringar på kort sikt och underskatta dem på lång. Stormningen av Kapitolium under Trumps sista dagar i Vita huset ledde inte till någon upplösning av republikanerna eller något omedelbart slut på förhållandet mellan partiet och presidenten. 2 år senare har mycket förändrats. Väljarna verkar röra sig mer åt mitten än ytterkanten. Republikanerna som aldrig skulle våga utmana Trump kan ha en chans mot honom. Floridas guvernör Ron DeSantis karismatiska ledarskap, handlingskraft och polerade populism går hem både hos republikaner och hos högerdemokrater. Den gamla sanningen att ingen annan republikan skulle ha en chans mot Donald Trump framstår som just gammal. Mm. Huvudpersonen vet förstås om det här alltså. Och mellanårsvalet uteblivna röda våg bekymrar honom utan tvekan. Det var den som skulle bana väg för hans återkomst. Det var med den som fonden planerade att annonsera sin kandidatur. Ja. Det sägs till och med att han ångrar sig men höll fast vid sin plan eftersom han hintat om ett besked och inte blev framstå som svag genom att dra sig ur. Mm. Frågan är hur han ska navigera från och med nu. Personligheten som skänkte Trump framgång håller på att ta den ifrån honom. Att bjuda sina mest hängivna supporter på underhållning i Trumps signum. 2016 räckte deras stöd för maktskifte. Men om Trump ska lyckas bli president igen måste han tilltala betydligt fler. Och det här ska vi komma ihåg nu. Då kommer han här, Bill Barr. William Barr, ja. Men vi kommer tillbaka till honom. Mm. Vi har nämnt det tidigare. Några måste spela skådespela. Ja. Skåda. Se. Optiken. Mm. Det kan vara konstigt. Det är något lurt här alltså. Det är något lurt här. Och jag vet att många tycker att det här är jättesvårt just nu alltså. Och nu måste jag torka ögonen bara för det. Och det kan man väl säga är traditionsenligt i alla fall. Det är snart jul också, vet du. Ja. Och den här Bill Barr, alltså, skulle då allt han har gjort egentligen vara med beräkning på en målsättning som ligger längre fram? Det var hon sa nu här uppe då. Det var någonting om
det tenderar att bli det ena eller det andra, va? Med avseende på tidsaspekten. Förväntningar. Är det bra att ha sådana? Inte om man inte vill bli besviken, tror jag inte. Ja, jag vet inte. Det är en väldigt hjälton på den här artikeln, måste jag nog säga. Så, ja. Det där, ja, som sagt. Bill Barr, Trumps tidigare justitieminister, uppmanar Trump att kliva åt sidan för att rädda partiet. I sin ljusaste vision ser han en återupprättad Reagan-koalition. Ronald Reagan påminner Barr, enade ett republikanskt parti som var ännu mer splittrat än dagens. Alltså, ja, tror ni att socialdemokratin i Sverige har, så att säga, institutionaliserad korruption i väggarna på Sveavägen 68? Finns det en möjlighet i det, jag tror? Han verkar vara en fin samling människor på hela taget. Ingen har en enda släkting som har varit med där tidigare, eller? Halva gänget har torskat dessutom på korruption. Vi hade ju till och med finansminister Damberg när jag var farsa. Det var väl inget så lysande exempel på moralisk, ja, ståndaktighet. Nej, det tror jag inte, nej. Faktiskt alltså. Barr, han spår i alla fall att republikanerna har en god chans. En mer sansad presidentkandidat skulle kunna ena universitet, utbildade storstadsbor, konservativa arbetskraft och liberaler som skräms av vänsters auktoritarism. Alltså, det är just den sortens brokiga skara Ron DeSantis enande i Florida. Barr nämner honom som, inte vid namn, men det är lätt att dra slutsatser. Ja. Sakpolitiska Trump, fortfarande ett CV att ta spjärn mot. En historiskt stark ekonomi som gjorde tillvaron drägligare för landets svagaste. En framgångsrik handelspolitik som utjämnade tidigare obalanser. En utrikespolitik som gjorde slag i tidigare administrationers löften, alltså. Bidens förtroendesiffror är stadigt bottenlåga. Det finns ett stort missnöje med vänsterns politik och en aptit på förändring. Ja, jag vet inte. Men ibland är många i rädslan för alternativet större. Även om mellanårsvalet blev en sorts folkomröstning om Donald Trump. Det spelar ingen roll att han har en av nationens starkaste ekonomier genom tiderna på sitt CV, när drygt hälften av väljarna fruktar att han ska föra dem mot avgrunden om man får en chans till. Ja. Det är också svårt att föreställa sig Donald Trump omstöpa sig själv, att han kommer sluta prata om valfusk, mobba interna och externa fiender inför publik. Det som registrerat Donald Trumps impulskontroll lär hålla det för mindre sannolikt att han i en mer sansad ton skulle vända sig mot en bredare publik. Samtidigt, mycket har hänt på 2 år och mycket kommer att hända nästföljande. Först för republikanerna står hela partiidentiteten på spel. Det är ju det, alltså. Frågan är ju nästan om de här gamla partierna ens ska vara kvar. Hur vet man det? En sak i det här som man inte tar hänsyn till, där Malin Ekman inte tycker det är så viktigt i alla fall. Det förefaller vara den här detaljen med att Donald Trump lämnade ut sin deklaration, eller tvingas lämna ut sin skattedeklaration där. Och på bolagen då. Och hans intressebolag, alltså. Där han har intressen, eller som han utgör någonting viktigt för de bolagen. Alltså. Ja. Hur går det då om man, kanske redan till och med, vad vet jag, har satt igång den processen. Man kanske rent utav har dokumenterat vad det rör sig om för någonting. Kanske till och med för hela senat och kongress. Jag har tagit upp det där några gånger tidigare med expulsionsmöjligheten för den amerikanska senaten. Ja, man vet ju inte liksom. Det kanske blir så att man tänker få till någon konstruktion här som enas kring sakfrågor istället. Lite mindre åt den här polariseringen och partiidentiteten. Jag vet inte exakt den här partiidentitet, vilken nytta den fyller för befolkningen ur ett demokratiskt perspektiv. Jag är osäker, mycket, mycket osäker på det, alltså.
Eller kanske inte ett dugg jävla osäker till och med. Mm. Ja. Men så kan det bli. Ja. Det är helt otroligt alltså. Ja, det här med ugglor alltså. Och det händer något väldigt konstigt här nu. Alltså Skansenugglan Percy siktad på Lidingö. Och då fick man liksom torka ögonen igen då här. Vadå Skansenugglan Percy? Var det andra ugglor? Det var inga berguvar alltså. Eller hur? Det kan inte vara det ju. För då, eller har det rymt fler nu eller? Vad är frågan om? Det var jättekonstigt. Det var konstigt formulerat liksom. Och sen får man ju titta lite på det där. Vad skriver de egentligen? Vilken information lämnar de? Vilken är enkel att få tag i själv i det här? Det är lite så den här leken går till nu. Och den har alltid gått till så jämnt. Det har alltid varit samma sak liksom. Mm. Det blir ju som sagt lite lättare om man vet vad man ska leta för saker. Och man kan nästan vara säker på att svenska medier, när en sån som Malin Ekman får skriva som hon gör, eller måste skriva som hon gör. Mm. Det är ju opinionsbildning, det är en värdeladdning i den här artikeln. Mm, det är det. Och i takt med att det här valet i USA framstår som det värsta jippot i den moraliska historien. Alltså. Mm. Eller kanske den mänskliga moralens historia. Mm. Och det verkar lite sådär, och det här med Bolsonaro samtidigt och så vidare. Ja, jag vet inte, kanske. Hur som helst då, den här berguven, den heter Bubo, ja, på latin alltså. Och ja, nu tycks han ha bytt fågeldräkt i alla fall och har blivit en strix nebulosa. Och ja, det var ju väldigt konstigt alltså, jättekonstigt. Mm. Och först var den här William Barr då. Det var ju den här sonen då. Ja. Och sen den andra hette Percy. Ja. Men med det amerikansk regi på det här spektaklet då. Om vi skulle gissa till exempel att det var någon som var bra dramaturg. Som Mnuchin eller sådär kanske. Något, jag vet inte. Han kanske kände till något av ämnet. Eller inte. Ja, men så. Hur som helst så är det så här alltså. Den här Strix nebulosa då, en nebulosa är en distinkt självlysande del av ett interstellärt medium som kan bestå av joniserat neutralt eller molekylärt väte och även kosmiskt stoff. Nebulosor är ofta stjärnbildande regioner, till exempel i skapelsens pelare, örnnebulosan. Ja, örnnebulosan, ja, minsann alltså. Örnen har landat ska man nog inte dra in där. Men andra örnar finns det ju filmatiserat om. Så är det ju naturligtvis. Vithövdare och så vidare. Och det här är ju lite konstigt alltså. Måste man ju säga. Ja. Och sen den andra då. Percy då. Ja, som nu uppenbarligen sitter här och ugglar. Ja, vad ska man säga. Ja, jävligt Göteborg som inte är skitroligt. Ja, så. Mm. Då finns det en Percy Jackson som är 12 bast och filmatiserad på film i alla fall. Och han är på sitt livs farligaste uppdrag med hjälp av en satyr och en dotter till Athena måste Percy resa över USA för att fånga en tjuv som har stulit det ursprungliga massförstörelsevapnet Zeus blixtar. Någon har liksom tagit dem i besittning, alltså makten i USA där på något jävla vis. Det är konstigt. Ja, men det kanske är bara Hollywood, jag vet inte. Längs vägen måste han möta en mängd mytologiska fiender som är fast beslutna att stoppa honom. Mest av allt måste han komma överens med en pappa han aldrig känt och ett orakel som har varnat honom för förräderi av en vän. Konstigt. Och så, förresten fanns det inte ett ryskt hus där på Lidingö också, ovanpå allt det här. Ja, men det gjorde väl det, va? Och så fanns det en Hollywood-variant också. På ett ryskt hus. Så var det också. Vad handlade den om då? Tror. Jag vet inte. Lite grann vet jag. Jo, det vet jag faktiskt. Och jag vet en hel del om det här ryska huset. Det har varit jättestora diskussioner kring det där. Och, det var väldigt konstigt med Carl Bildt. Och, vad hette den där
Kriström advokatbyrå, va? Var det inte så? Och Carl Bildt där, va? Men det var en konstig soppa. Var det inte så? Jo, jag tror det var det. Ja, märkligt, märkligt alltså. Och ja, Det ryska huset är alltså en roman av John le Carré där förläggaren Barley Scott Blair fångas in i en konspiration när han får manuskript från en rysk vetenskapsman, Dante, som hävdar att det hela det ryska kärnkraftprogrammet är en bluff alltså. Det kalla kriget alltså. Det är en bluff. Egentligen. Var det inte det konstigt? Det var märkligt det där på något vis alltså. Ja, på söndagskvällen så skickade alla Skansens djurvårdare sina kroppar till Lidingö. Efter det att en stor uggla syns i ett träd, rapporterar P4 Stockholm. Vi bedömer det som väldigt, väldigt, väldigt realistiskt att det skulle kunna vara vår lappuggla. Så vi stack dit direkt, säger Skansens kommunikationschef Yvonne Nordlind till kanalen. Men när djurskötarna kom fram var ugglan inte kvar i alla fall. Percy och hans pappa Barr, ja, rymde förra veckan sedan deras voljär kollapsat av tyngden från snömängderna. Barr kunde snabbt fångas in, men Percy har än så länge hållit sig undan alltså. Yvonne Nordlind tror inte det går någon nö på honom alltså. De var väldigt välmående i voljären där, och de hade ätit bra och det var väl god vigör om man säger som så de kan klara sig utan mat ganska länge. Det är ju väldigt konstigt alltså. Ja, jag vet inte. Det där är märkligt ändå alltså. Och som sagt, jag har lagt beskrivningen av det här ryska huset där. Den är med Sean Connery, som för övrigt också spelade kaptenen fartygschefen Mark Ramius i Jakten på röd oktober. Där han hade en politisk officer som hette Ivan Putin. Det är inte mycket till anslag, men det finns ju där i alla fall alltså. Det går som en liten tunn röd tråd redan från gångna tider alltså. Ja, det där är ju väldigt, väldigt speciellt. Och som sagt, ska man se något måste man titta här i världen. Det går inte alltså. Som sagt, och jag tror att om man vill se var riktningen pekar åt för håll alltså. Var åt. Vart kanske man säger då. På dålig svenska. Ja, dit lutar då och rullar i alla fall. Så är det. Och tänk vilket pådrag det har varit med kungskobran. Kungen åkte till Brasilien. Thailands kungahus. Var det någon koppling där någonstans? Jag vet inte. Ja. Pentagon överväger hur som helst erbjudande från amerikanska företaget Boeing om att förse Ukraina med lågkostnadsmarkbaserade precisionsstyrande projektiler med liten diameter som passar Kievs befintliga leveransfordon för att anfalla Ryssland, skriver Reuters. Då kan man säga att tonläget är liksom, det är rätt högt nu. Och då blir det liksom sådana här grejer som att, ja. Men det här korta, raka, enkla. Det är korta, raka, enkla tankar också. Och som sagt, hur var det där? Det här med planeringen. Och vad blev det med besvikelser och kort och lång sikt liksom och sådär med förväntningarna? Det gällde väl att ha en längre, djupare planeringshorisonten. Var det inte det? Den som har en kortare kommer ju tydligen att förlora. Så det tror jag verkar bättre. Faktiskt. Mycket, mycket märkligt det där. Och vi noterar och så flinar vi väl lite åt när Danske Bank ser strukturella möjligheter för Telia. Och anser att teleoperatörens aktieägare skulle gynnas av om ledningen beslutar sig för att avyttra verksamheten inom tv-media.
Är det någon fråga om någon slags avmonopolisering här, eller ska allt läggas i, hur är det tänkt det här egentligen? Kanske till och med ska vara så att det ska in internationella aktörer för att se till att det här skiten inte upprepar sig. Det känns ju inte orimligt i alla fall att det skulle kunna vara så, men jag säger inte att det är så, men ja, man vet ju inte hur pass väl de bedömer den svenska befolkningens funktionsmässighet mentalt sett. Mm. Det är ju lite speciellt får man säga. Och någon tycker till och med att Telia äger vi folket. Ja, det må ju vara så att man har betalat för väldigt mycket inom Telia under lång tid. Det må ju vara så, men kom igen nu alltså. Om man inte har förstått att man inte ens äger sina egna pengar. De är inga egna pengar, det är bankens pengar. Då kan man vara med fördel lite återhållsam i den typen av uttryck alltså. Mm. Eller lite mer återhållsam kanske. Det där med äga är svårt alltså för många. Det är det ju. Ja. Och regeringen vill kriminalisera oskuldskontroller. Det verkar centralt alltså. Och det kan man väl säga. Det verkar väl vara lite integritetskränkande på det viset. Men jag vet inte. Regeringen har gett pågående utredning uppdraget att lämna förslag på lagstiftning som kriminaliserar oskuldskontroller, oskuldsintyg och oskuldsoperationer. Alltså man opererar sig till oskuld då alltså. Och ja, den här typen av kontroller av flickors och kvinnors sexualitet är oacceptabla, säger justitieminister Gunnar Strömmer i ett pressmeddelande. Och ja, vad ska man säga? Det måste väl vara upp till flickan att bestämma, antar jag, om hon är straffmyndig åtminstone. Mm. Annars tycker jag det verkar helt onödigt. Jag vet inte. Men det är upp till resandens sak att avgöra. Jaha. Och vad ska vi säga? I Libanon händer grejer och här griper Hezbollah svensk toppmilitär alltså. Mm. Den här generalen där, han har ju lite lacho, om man ska säga, namn där alltså. Mm. Gyllensporre. Man kan säga att det hittar man inte i adelska länder. Han bytte namn alltså. Mm. Från något som läser ungefär som östturkmen. Mm. Cirka. Det är väldigt mycket med de här. Det är lite turkanslut. Det är ungefär som den här Dennis här. Mm. Och sen har vi de där brorsorna. De kan ju nära nog vara armenier va? Mm. Det där armeniska folkmordet sitter ju i alltså. Fast det var ju så att det var ju han Picot där i Sykes-Picot som låg bakom det där. Va? Men det har aldrig riktigt kommit fram. Utan sen var det där, den där konflikten blev så att säga, ja, den blev ledande på något vis. Precis som det var meningen. Mm. Ja. Så kan det ju vara, ja. Mm. Ja, som sagt, det är många som tycker en massa saker nu. Och det är klart att trollen har ju panik, alltså. Om det låter som det gör nu i de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna, då är det klart att trollfarmen liksom, ja, de får liksom gå på tjack nu alltså. Mm. Och hoppas att det vänder innan det släpper. Och jaha, vi har en liten notis i Aftonbladet. Snart säger Kristersson att han bara skojade, och det vet man ju inte riktigt hur man ska se på egentligen. Kanske skoja om barnhandel också, inte vet jag alltså. Vi borde ha lärt oss av Pepsi-reklamen. John Leonard kunde knappast tro sina ögon när han såg Pepsis nya reklam på TV 95. Företaget startat ett poängprogram där ungdomar kunde samla på etiketter från Pepsi-flaskor och byta dem mot grejer med läskloggan på. Alltså, i reklamen syntes en cool kille i Pepsi-tröja, Pepsi-skinnjacka och Pepsi-solglasögon. Alla märkte om antalet poäng de kostade alltså. Reklamen slutar med att han landar utanför sin skola i ett stridsflygplan, Håker Härje då det. Och ja, har fått då 7 miljoner Pepsi points alltså. Mm. Ja, jag vet inte. Det där är ju mycket udda alltså. Ja.
Det här är, vad gör Kristersson egentligen alltså? Mm. De lovar ju en hel del alltså. Vi verkar lika lättlurade alltså, som den här liran alltså. Mm. En 21-årig läskdrickare. Ja. Ulf Kristersson, Ebba Busch, Jimmie Åkesson och Johan Persson lovade en hel del under valrörelsen. Inte mycket av det fanns kvar när budgeten presenterades. Inget ordentligt elstöd. Bensin- och dieselpriserna sänktes knappt. Satsningarna på välfärden blev i praktiken nedskärningar. Skatten på ISK-sparande ser ut att dubblas nästa år. Alltså dubbleras. Istället för att sänkas. Ja. Kanske missar vi det finstilta. Kanske vi hade fel förväntningar skulle man kunna säga. Mm. Hur kommer det sig att vi går på det här hela tiden? Mm, jag vet inte. När John Lennart stämde Pepsi förtydligade det sin reklam under erbjudandet om ett stridsflygplan stod det plötsligt Just Kidding. Ja. Har någon kollat den sista sidan i budgetpropositionen, skriver Aftonbladet. Jag vet inte om det där verkar så bra. Vad säger Jimmy egentligen alltså, i allt det här? Har han ingenting att säga längre? Jag är nöjd nu. Det verkar inte gå bättre för landet i omvärlden. Nej. Jag vet inte. På Säpo låter det ju som att det går riktigt dåligt alltså. Hela världen är ute efter svenska intellektuella tillgångar och föredömlig svensk moral och såna här grejer. Hur är det där? Ens? Ja. Ja, konstigt alltså. Elon Musk, ja, vad ska man säga? Han tycker i alla fall att de här bottarna som är nu alltså, det är såna jätte anfall alltså av bottar. Mm. De ska betala $8 för annars åker de bort alltså. Är det säkert att de betalar verkligen? Ja? Eller är det någon slags saneringsövning han håller på med? Jag vet inte. Ja, det kan man ju undra faktiskt. Mm. Och som sagt, ja... Det är ju speciellt alltså. Ja. Och så är det en annan grej med den här tweeten som Elon Musk lägger upp alltså. Han har den här bilden på när Washington korsar Delaware. Floden där. I det här. Mm. Det är ju lite speciellt i de här tiderna. Det verkar liksom något på G helt enkelt. Jag vet inte. Jag vet inte. Som sagt. Och Maricopa County är då i Arizona i, ja, inte närmast upplösning, men i alla fall. Det går så där för valet alltså. Av någon anledning. Det här som Malin Ekman, ja, på något vis tycker är klart. Då. Men alla verkar inte överens i den delen. Alla verkar inte alls överens alltså. Och det verkar precis som rena Rocky-filmen alltså. Det är nu 27:e ronden och Clubber Lang eller Mr. T då. Eller ja, Dolph Lundgren eller Hulk Hogan eller vem som helst. Mm. Och nästan Anita Rocky alltså. Mm. Det tänds som en aura runt huvudet på Rocky. Ett ljus liksom. Ja. Speciellt. Speciellt. Mm. Typiskt amerikansk dramaturgi skulle man kunna säga. Jaha. Och ja. Man, de har lite problem nu med narkotikahandeln märker det som. Det verkar gå jättedåligt alltså. Och man slår sönder en europeisk superkartell alltså. Och man har kört ner... Då, när man gör tillslag då i 6 olika länder här, Europol, Interpol verkar inte vara inkopplat på den här typen av frågor längre. Mm. Det kanske man kan tänka sig om man tittar på Interpols chefer. Mm. Så där kan man kanske tänka. Det kan man göra. Mm. De flesta var ju, hade ju anmärkningsvärda yrkesroller då under i sina hemmavarande befattningar så att säga. Mm. Vad jävla konstigt alltså. Så, vilka, hur tänkte man egentligen här? Eller var det just det att man tänkte så? Som var problemet kanske, jag vet inte. Ja. Och det är så roligt också för när Europol har gjort en video
om den här operationen Desert Light alltså. Och den är musiksatt den här videon. Den här musiken känner jag igen någonstans ifrån. Jag har hört den någon gång alltså. I något sammanhang. Jag vet inte, det sammanhanget har lite med vad den här Malin Ekman beskrev i sin artikel där ja, Trump var fullständigt slut. Han var inte alls som Rocky i de här sammanhangen. Och det var inte regisserat för Rocky helt på verkligheten. Liksom. Ja. Eller helt i verkligheten. Ja. Ja, vi får väl se helt enkelt vad det blir av det där. Kanske. Och för att göra det här ännu lite bättre och ännu mer filmiskt då. För det var ju ingen som tyckte det där med det var alldeles för svårt för de som har kommenterat det där med Percy Jackson och Åskviggarna och det här. Mm. Och ja, hur den här gul och blev något annat liksom. Mm. Och var det ju, först var det ju sonen som var, eller pappan som var borta eller var det inte så? Mm. Konstigt det där. Fågeldräkternas värld. Ja. Fågeldräkt, var inte det någon sån här metafor för något i dem? Jag vet inte. Ja. Hur som helst då. Nej, ibland behövs det ju inte liksom metaforer utan då behövs det kort, rakt och enkelt. Och skamligt nog ska jag väl säga. Och alla har ju sett då hur Spektres chef då sitter med den här katten. Va? Ja, det är konstigt. Nu har man tagit fram den nya Spectre-loggan då. Och den här CEO Summit 2022, alltså APEC då. Mm. Nya loggan är fin, det är en svastika helt enkelt. Ungefär som ASEA. Ja. Och om man tittar på det APEC, jag är inte säker på att... Det är helt oöversättbart alltså på alla sätt och vis. Nej. Nu är jag inte. För det är ASEAs gamla logga i princip. Och lite annorlunda, lite färger. Lite spegling och lite såna här grejer. Men då, det är lika förbannat samma gamla svastika. Mm. Tar man då Spektreboven, den filmiske boven och gör honom för att verka i det dåliga. Jag tror vi tog upp det förra gången och gången innan det och gången innan det också. Alltså är det här snubben man väljer om man inte vill dra uppmärksamheten till. Så han har till och med rymdkläder på sig varenda gång. Mm. Jag vet inte. Men det kan ju vara så. För all del, för all del. Ja. Och ja. Som sagt, det är lite Durham hit och dit som står för dörren nu kan vi säga. Mm. Jaha. ABB, Kina och Investor och ja, ABB tar en stor kinesisk marinorder här. Mm. Ja, det är klart att har de tagit den, alltså order på framdrivningsutrustning till 10 gigantiska kinesiska containerfartyg. Ja. Ja, då måste man ju leverera på det man har åtagit sig också. Mm. Och säger man nej. Ja, då får man ju inte det. Nej, då riskerar man att tappa det man redan har också. Mm. Mm. Finns det hungrigare vargar? Så kommer traskarna runt knuten. Ja, jag vet inte. Men det kan ju vara kanske trevligt. Möjligen. Jaha, och Europol har alltså sprängt den europeiska narkotikartellen som smugglat enorma mängder kokain med den europeiska polismyndigheten och insatsen som Europol kallar då alltså Desert Light så har 30 ton kokain beslagtagits och 49 personer har gripits i en rad länder bland annat 6 uppsatta ledare i Dubai då. Mm-hmm. De har tillsammans bildat vad som beskrivs som en superkartell som kontrollerade omkring en tredjedel av kokainhandeln i Europa, skriver Europol i ett pressmeddelande. Och den uppgiften är ju väldigt intressant då, ungefär en tredjedel. Mm. Med avseende på att svenska myndigheter och narkotikapolitiken har byggt på, om vi kan kalla det för, blygsamt tilltagna ingångsvärden då kan vi säga. Mm. Man får gradera upp det där lite grann. Mm, jag kommer tillbaka till det sen här. Alltså. Det där är ju jättekonstigt.
Och mördar partikelacceleratorn då, som ska betyda jordens undergång och såna grejer. Ja, det verkar inte bli något med det helt enkelt. Av det enkla skälet att de måste stänga ner på grund av elektricitetsbrist alltså. Mm. Ja, det är ju konstigt. Det kan bli så. Mm. Ja, den hade ju varit bra och som scare event, alltså, eller cornucopia eller cornu event som vi brukar kalla det för. Mm. Ja, det där är ju udda alltså. Ja. Och vi har tjatat i halva evigheter om det här med, så att säga, militärrättsliga påföljder, krigslagar. Mm. Det verkar på något vis som att ja, Donald Trump, han håller fast vid det här. Det finns något sånt där i bakgrunden ändå alltså. Oavsett vad Malin Ekman på Svenska Dagbladet tycks anse i saken. Det verkar vara så att det finns någonting i botten på det här. Mm. Och det går alltså inte bara att rusa in och ta Hillary Clinton och sen skicka iväg henne eller åka avrättarna på Gitmo. Alltså, vad hjälper det? Vilka blir klokare för det? Vilka får en ökad förståelse för den situation som de faktiskt själva har försatt sig i genom att inte vara tillräckligt medvetna, tillräckligt självgransakande? Ja, det är bara så. Det går inte. Och det är lika bra att man slutar hoppas på att det kommer en riddare på vit häst alltså. Det kommer inte komma någon sån. Antingen gör vi det här själva eller också gör ingen det alls. Det är vi som gör det här tillsammans. Det är bara så. Och det är ingen idé att sitta och hoppas på någon annan. Sen gör andra människor det de ska. Men vi måste ju lika förbannat se till att inte vi hamnar i samma position igen då, eller situation. Och hur ska det ens vara möjligt då? Ska det ske då att vi inte hamnar i samma situation genom att bete oss precis likadant till i övrigt samma givna förutsättningar? Jag tror inte det. Jag tror det är beteckningen eller ja, definitionen på idioti, dumhet alltså. Eller? Jo, jag tror det faktiskt. Det tror jag nog, ja. Faktiskt. Och det där ska man nog minnas i det här. Det är nog bra nu alltså. Ja, och ja, vad ska vi säga? Andreas Cervenka alltså. Ja, det är ju som det är nu med den figuren alltså. Man kan kanske också föreställa sig att det har varit det under ganska lång tid. Men, och därför finns kan det möjligtvis ha funnits en kanske inte helt ja, starkt framträdande vilja att göra det rätt. Och det kan ju vara lite, även det kan ju vara lite som Hillary Clinton där också. Alltså, Grindväkteri sa enfaldigt att det knappast kan tas för att vara på allvar längre. Så frågan blir då, vad ont Karn har gjort då? Eller Karn ska inte säga, men vad ont som gjorts då? Ja, och vem då kanske man ska lägga till också. Slutfrågan får därav ses som tämligen retorisk i det här som han har skrivit då. Och det som gäller här alltså, det är svält ihjäl under den växande ackumulerade räntekostnadstillväxten. Eller gör någonting åt saken liksom, det är så. Och då duger det inte liksom att nacka Åsa-Nisse och sen kör vi vidare och tror att allting fungerar. Så har den ackumulerade räntekostnaden försvunnit. Så är det inte. Och jag ska inte säga att det börjar bli lite tröttsamt, men det är i alla fall inte uppmuntrande hela tiden att konstatera att det finns en stor vilja att inte tänka ett steg till i de här sammanhangen. Och det är bra att göra det, jag garanterar det. Den här motverkan mot den djupa staten, den är inte så lättsamt planerad som många förmodligen tror alltså. Det har nog varit en hel del arbete tror jag. Jag är nästan helt säker. Nästan helt säker. Och ja, det här YouTube-klippet där jag pratar med Cervenka i de här sammanhangen, det kan vara värt att ta med sig det här den här gången faktiskt. Mm, kan vara en bra grej alltså. Mm. Varför gör han sådär? För det saknas ju inte. Det är ju 10 år som jag håller på med den här löken liksom. Mm.
Och halva blogginnehållet hamnar i hans jävla böcker sen liksom. Mm. Och någon rätsida blev det aldrig på någonting. Det gick liksom alldeles för långsamt på tal om förväntningar. Vems var förväntningarna? Var det mina eller hans? Mm. Vi vet ju inte riktigt när man slog klorna. Eller när örnen slog klorna i sitt byte där. Det är lite havsörnsvalsvarning på det här, tror jag. Man blir aldrig, aldrig fri, va? Ja. Han hade förstås rätt hela tiden, Göran Persson. Den som är satt i skuld är inte fri. Under lågränteåren gick det att skratta åt det där citatet. Det kändes liksom lika relevant som 90-tals TV. Det var ju tvärtom. Den som inte utnyttjade den sköna medvinden, ja, som lån kan ge, är en hopplös förlorare, alltså en B-lagskapitalist. Den som icke är satt i skuld kan aldrig bli rik. Nu är läget ett annat. Några människor, några miljoner svenskar har den här hösten kommit i insikt om att de har en ny arbetsgivare, sin bank. Va? Jaha. Ett bostadslån på 5 miljoner på intet sätt ovanligt i storstäderna kostar för ett år sedan drygt 6 000 kronor i månaden baserat på genomsnittsräntan enligt Statistiska centralbyrån. Nästa år, om bankernas prognoser slår in, alltså, stiger räntekostnaden till nästan 22 000 kronor. Lägg till att det är amorteringar. Alltså, nästa år kommer alltså den största utgiften i budgeten för många svenskar, bolånet, alltså, ha ökat med flera 100%. Inte konstigt att hushållen enligt Konjunkturinstitutet är deppigare än någonsin. Kan det vara meningen här, tror jag. Mm. Kan det vara en del i folkbildningen? Mm. Det kan det nog vara. Det kan vara det. Ja. Ett annat räkneexempel. En ung person med nytt välbetalt jobb men utan rika föräldrar köpte sommaren 21 en lägenhet i Stockholm för 4 miljoner. Det var en etta kost alltså. Kontantinsatsen på 15% fixades via blankolån. Ynglingen hade förstått att det är så man måste göra om det ska bli någon bostadskarriär då. Våren 23 kommer skulden fortfarande vara 4 miljoner men lägenheten var värd kanske 3,2 miljoner tops. Men mellanskillnaden då, en skuld på 800 000 hänger kvar som en slags fantomsmärta efter det glada 20-talet. När undertecknad frågade före finansminister Micke Damberg, han med hedriga farsan där, strax före valet om han hade något budskap till sådana här hypotetiska personer som var svaret ungefär, det borde ha sett komma, eller borde sett det komma. Inspirerande, kanske en slogan till att gå till val på alltså. Ni får skylla er själva, så enkelt är det. I boken Skuld, de första 5000 åren av David Graeber, så framgår att så ja, länge människan sysslar med krediter har ofta blivit för mycket av det goda. Förr i tiden skrev skulderna därför av regelbundet. Jag vet inte hur många gånger jag har sagt det. Och förr eller senare fastnade även i skallen hos Andreas Cervenka alltså. Bibeln pratar om ett jubelår var 50:e år, eller egentligen är det 49:e, men skitsamma. Ja, år när alla lån efterskänktes i USA under finanskrisen kunde vissa bli av med sina skulder genom att lämna husnycklarna till banken. President Joe Biden har föreslagit att efterskänka 4 000 miljarder kronor i studentlån. I Island skrevs delar av huslånen av efter kraschen. Ja, det var ju så att säga lite ja, en partiell skuldavskrivning därför att det skulle kunna hanka vidare inför det som kommer nu alltså. Mm. Så var det ju. Tänka sig. Ja. Ja. I Sverige är preskriptionstiden för rån 15 år på lån. Det finns ingen bortre gräns. Vi har evig privatskuldsättning. Vi har sagt det. Ja, jag vet inte. Men det är många fler gånger än vad jag kommer att kunna minnas. Alltså. Vi har sagt det. Vi hade gäldstugor fram på 1800-talet till och med. Mm. Det sitter hårt där man ska betala sina skulder. Och de gör dem ur ingenting. Låna inte ut någonting de har. Nej. Om de ens har, ja, sådär. Om det är priset, det är risken. Vilken jävla risk, det kostar ju ingenting. Så vad är det handlar om? Det handlar om förtroende. Det handlar om förtroendet för systemet.
Det är en del som måste finnas kvar. Mm. Undrar om det var viktigt med en befolkning som hade levt i skuggorna av gäldstugorna att ha evig skuldsättning. Men vilket kan det vara? Jag vet inte. Enligt Kronofogden fanns det 2020 minst 16 000 svenskar som fortfarande betalade av på skulder från 90-talskrisen. Den så kallade evighetsgäldenären alltså. Mm. Ungefär som livstidsfångar, fast utan möjlighet att få sitt straff tidsbestämt. Berättar jag att svenska huspriser nu faller i den snabbaste takten sedan just 90-talet? I Sverige är långivares rättigheter omsorgsfullt skyddade i lag. Jaha. Pengarna ska in. Punkt slut. Jaha. Det finns möjlighet till så kallad skuldsanering hos Kronofogden. Men en sån är svår att få och innebär ett liv på existensminimum i minst 5 år. Ja, man kan till och med få något sånt jävla fräckt avslag som med ja, hänsyn taget till förmågor och bildningsnivåer och kontaktnät, så skulle det vara menligt att ge skuldavskrivning, så kan man säga. Så det finns också, den möjligheten finns också. Det finns så jävla illa i det alltså. Ja, och så vidare. Men det gör ju ingenting om man redan har fattat det där alltså, så då spelar det kanske ingen roll, helt enkelt. Ja, diverse ockrare och avbetalningskrämare har länge levt gott i Sverige. Inte minst tack vare staten som ställt upp både med insättningsgaranti och svag reglering. Offren är i första hand unga. Blankolånen på över 300 miljarder är med de stigande räntorna en tickande bomb i svensk ekonomi. Ja, sanna mina ord. Minst ångest har nog paradoxalt de med, som har lånat mest alltså. Flera miljarder som fastighetskungarna. De landar nästan alltid på fötterna. Som 80-talsprofilen Refaat El-Sayed uttrycker saken. En liten skuld är en sten surrad med ett rep runt halsen. En stor skuld är ett berg som man måste gå upp på för att kika lite på utsikten. Det är kapitalismens bästa sanning. Det finns alltså inte mycket att göra annat än att betala sina räntor in i evigheten om så krävs alltså. Mm. Eller så får man göra någonting åt det här systemet. För det här systemet är gjort för att upprätthålla sig själv och det kommer aldrig någonsin att gå med på skuldavskrivningar på det. För de hamnar i bankernas balansräkningar och då är bankerna borta. Så de är alltså redan definitionsmässigt, alltså tekniskt insolventa. Mm. Men det gäller att hålla liv i det. Och nu gäller det också för den sidan som bekämpar den djupa staten att inte den här kollapsen blir dramatisk. Så är det också. Det här måste gå under ordnade former för all verksamhet som skapar en destabilisering som inte går att hantera. Är av ondo. Nu. Ja. Det är så. Göran Persson, ja, han ligger knappast sömlös över nästa lånavi. Med en förmögenhet på 200 miljoner har han, liksom många politiker i hans generation, sett om sitt hus. Ja. Andra vinnare är bankerna, för övrigt en populär arbetsgivare bland ex-politiker. Bokslut om ett par månader kommer att bli ett segertåg. I veckan stämde 600 unga, däribland Greta Thunberg, svenska staten, eftersom de anser att klimatpolitiken är olaglig. Det är bara ett exempel på vad som ser ut som en trend. Visst verkar den allmänt lite grinig, den där generationen alltså. Och här kommer en liten spådom hur som helst. Alltså, ni har bara sett början. Ja, det är väl så ungefär, eftersom alla andra som inte vinner på, eller har vunnit på det här systemet, ja, de kommer bli surare och surare alltså. Mm. De kommer bli mer och mer upplysta. De kommer bli mer och mer medvetna. De kommer ha en större förståelse för att deras tidigare känslogrunder och värderingar, ja, det var ett sluttande plan av nattgammal is helt enkelt. Det var bara skit. Det är bara att konstatera det. De kommer kunna ta det här på rationella, logiska grunder istället. Och det är nog att föredra, skulle man kunna säga. Mm. Hur ska jag skydda mina pengar? Ja, det är skulder. Hur ska du skydda? Det är någon annan skuld. Hur ska du göra för att skydda dem då liksom? Mm. Enda sättet att skydda dina pengar är att se till att den som har bottenliggande lånet på de här pengarna alltid har råd att betala på lånet då. Eller hur fan tänker du? Eller finns det något annat sätt? Eller? Man kan ju göra den här andra som jag föreslagit för en massa år sedan, 10 år sedan snart. Ja, men man kan ju ge den som har största skulden om de
bästa låneförutsättningarna så att säga. Mm. Hela tiden. Den som har sämst då betalningsförmåga, sämst kreditvärdighet. Mm. Den kan man i princip ge nollräntekuponger, men jag vet inte om det är så jävla lyckat det där. Jag tror inte det, faktiskt. Jag tror inte alls det är bra. Ja, det går inte såklart så. Och ja, Sturekompaniet minsann, jag prövar covid, eller ja, vill ha provat då covidersättning till Sturekompaniet, alltså Högsta domstolens skattedragare. Och det där är ju mycket speciellt. Alltså, det är speciellt det här med Vimalkovax och Storstalin alltså, och Wallenberg i samma bolag. Det måste vara toppen för Wallenberg. Man måste vara hur glad som helst i de här sammanhangen. Han har Investor och AstraZeneca har nämligen ingenting med covid att göra i något som helst sammanhang. Och inte någon testutrustningar heller och såna grejer. Mm. Mm. Och amerikanska underrättelsetjänster till exempel, eller underrättelsetjänster överhuvudtaget, har aldrig lagt sig i det här med opinionsbildningen kring covid heller. Nej, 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 jag vet inte. Och avlyssnade hotellrum, det har väl aldrig sett på att talas om ändå. Man, va? Satt i system, vadå satt i system? Redan man bygger hotellet alltså. Varför skulle man göra det? Jaha, jag tänker så. Ja. Ja. Jaha. Ja, det är ju klart att då är det ingen annan som... Ja. Nej, det är klart. Och det vet ju inte alla andra underrättelsetjänst att man redan har då. Nej, nej, det är klart. Ja. Ja. Men, säljer de på nattklubbar? Jaha. Ja, det... Kanske det, ja. Ja, jag vet inte. Men jag tror det var Wallenberg som ville ha bolag med dem. Alltså, så. För han behövde riktigt stor cash, liksom. Var inte det? Den han ändå, alltså. Ja, visst. Men Storstalin har i alla fall fina hotell. Mm, precis. Ja. Ja, som sagt. Det är väl lite... udda kanske. Ja. Hennes och Maurits ligger väl sådär halvpyngligt till. Och det är inte bara i det sammanhanget de gör det, va? Tror jag. Nej, med fabrikerna i Bangladesh alltså. Det verkar vara lite mer prylar på gång alltså. Jag tror det var någon jävla kafeterie någon gång också på Åhléns City och någon jävla bolag och nattklubbsförvärv och fan och hans mormor alltså. Ja, Ekobrottsmyndigheten var inblandad också på ett helt otroligt konstigt sätt vad jag förstått det som. Ja. Men vet inte, kanske det kommer upp. Det kanske det är inte som den där kris, den där ryska husgrejen. Sitter det ihop liksom? Det är ju samma figurationer alltså, på något konstigt vis. Mm. Gick det att se redan då kanske? Jag vet inte. Det kanske gick. Mm. Det kanske gick, ja. Ja. Som sagt. Och det här med den psykosociala ofärden, det är ju vad det är då. Då kan man väl säga så här, att det är vanligare med antidepressiva medel, alltså till barn i Sverige än i grannländerna. Och det kan man väl tycka är undligt och sådär. Och man får väl nästan titta lite på det här med missbruket då i de här sammanhangen också. För det är ju inte en liten fråga i det här längre med tanke på att de pengar som omsätts inom de verksamheterna. Nej, det är det inte alltså. Och man kan väl säga så här, då måste man för att sälja eller sälja och sälja ska inte säga, men för de här förskrivningarna ska kunna ske så måste det ju grundas på någonting. Ja. För det är väl pengar som är drivkraften. Jag har förstått något fel här. Nej, det kan vi vara överens om. Det är enskild nytta någonstans, drivkraften i det här. Alltså. Det är liksom så. Ja, det är nog kan vi vara överens om. Okej. Okay. Mm, den här vinstmaximeringen alltså. Mm. Men att få ut de här mängderna med de här olika preparaten då. Då måste det ju finnas, ja, så att säga, diagnoser då. På någon form av tillstånd helt enkelt. Men då är det väl lite grann så att det blir ju lite som man ropar får man svar då.
Man kan inte låta folk hålla på och sätta diagnoser hur som helst då så där och det går ju för det första inte. Och sen får ju de här diagnoserna, de måste ju så att säga peka till vissa produkters fördel då så att säga. Mm. Och Stockholmssyndromets far hette Nils Bejerot. Och han hängde ihop med Jonas Artelius på Carnegie-institutet. Ja. Nils Bejerot var svenska narkotikapolitikens fader. Och han har en dotter. Hon är minst en diagnosmakare. Så där ja. Det är liksom som ja, när druiden varje år åker på sådär druidmöte liksom. Och kommer tillbaka liksom. Aha. Senaste brygden liksom. Det är bra mot det här då. Men ni måste betala lite här nu. Mm. Sådär. Ja, ja. Men så kan det ju vara. Ibland här i världen. Och ensamhet är lika farligt som rökning. Varje självmord, eller vid varje självmord ska en haverikommission tillsättas och den stora ofrivilliga ensamheten ska brytas alltså. Jaha, men om man är frivilligt ensam då? Det är två löften ur Tidöavtalet alltså. Ja. Det börjar inte likna, ja, jag vet inte vad det börjar likna egentligen. Men jag kan säga att det är allt annat än seriöst tycker jag. Det tycker jag är nästan lite skrattretande. Men som sagt, det som inte är skrattretande är att det faktiskt finns människor som mår något för jävla illa nu alltså. Och tycker att tillvaron är ett helvete. Det får man också tänka på nu. Mm. Och det är inte, det är rätt sagt det som vi har sagt då, under ja, decennier nu då, så. Eller ja, kanske två decennier till och med. Men att det här är det stora problemet alltså. Den psykosociala välfärden. Och det är helt säkert att den psykosociala välfärden kommer aldrig någonsin i helvetet att botas med filosofisk materialism. Alltså, det kommer inte gå. Det går inte att stoppa i lycka utifrån på det viset. Det går inte. Nej. Det här måste till en utvecklad självförståelse genom självrannsakan hos individen. Jag vet att det där låter jättesvårt. För jättemånga människor. Men det är lika förbannat så. Då kan man ju trösta sig. Ja, då behövs det ju inte så särskilt mycket. Bara när man gör någonting i alla fall. Det tror jag de flesta faktiskt känner igen. Att de kunde ha gjort lite annorlunda någon gång tidigare. Och kanske ska tänka på det lite mer då. Om jag hade gjort så här istället så hade det ju inte blivit så där i alla fall. Nej. Och vad berodde det på att jag resonerade som jag gjorde och så vidare. Hur såg jag på mig själv i den här situationen? Hur såg min preferenskarta ut? Mm. Och så vidare. Ja, som sagt, det här är ju speciellt med när Hezbollah då griper en svensk toppmilitär alltså. Ja, och Hezbollah, var inte de i farten i Syrien där nu? Det var någonting med något tal där va? Med Hassan Nasrallah, var det inte det? Jag tror det faktiskt. Mm. Och det fantastiska med det här, alltså herr Gyllensporre då, det är ju som sagt att han... Ja, han är liksom på något vis i grund och botten då, ja, kommer han någon annanstans ifrån alltså. Mm, jag vet inte vad det här kan vara alltså. Dennis Gyllensporre då, tidigare östturkmen. Mm. Ja, en turk minst, eller turkmen då i alla fall. Och nu är han pensionerad dessutom, ja. Och han och hans brorsa bytte till det här namnet alltså. Vad fan gjorde de det för allihopa också? Mm. Dennis Arda, ja. De här iranierna, ja. Ja, det är ju inget riktigt adelsnamn, så det är ingen adlig grej, alltså så. Men det ändå verkar lite... Men inte kan de hålla på med så här långa planeringsgrejer, alltså. Ja. Odla, liksom. Underrättstjänsttillgångarna. Ja. Och sätta en enorm resurstäthet hela tiden. Men ritlistan han har, den där liraren, alltså, den verkar speciell. Ja,
Man vet ju inte, som sagt. Turkar, armenier, iranska spioner, Deniz Arda, Syriens stöd till Turkiets verksamhet och Hezbollahs stöd till Syriens verksamhet. Ja, alltså, och ni kanske ska glömma bort eller Turkiets syn på svensk NATO-medlemskap i det här sammanhanget. Jag vet inte. Turkiska terrorister, terroristklassade organisationer. Ja. Ja, det där är ju speciellt. Ja, det är speciellt får jag säga. Och ja, Martin har Stensöder tagit upp en om en MSB:s generaldirektör alltså. Och hon heter Charlotte Petri. Och det tycker jag var förtjänstfullt av honom då, som vanligt. Men ja, men det var en annan liten detalj som jag glömde säga till honom vid ett telefonsamtal faktiskt i det här. Och kanske, som sagt, man kan läsa upp de här Willem Petri och son till bankdirektören Ton Fredrik Petri och så vidare, 1876-55 i Göteborg och så vidare. Och i Ångpanneföreningen och så vidare. Så, ja, vad ska man säga? Det där är ju liksom, ja, som det är. Men det finns en annan del av den här familjen, nämligen. Det finns en Gunnar. Det är alltså Gunnar Göran Bengt, alltså. På tal om Bengt så är den här Gunnar Göran Bengt Petri rätt så bra kopplad till den förre, forne folkpartiledaren Bengt Westerberg. Och ja, Gunnar Göran Bengt då. Han född 44, en svensk jurist, musikadministratör och författare. Petri var kanslisekreterare i finansdepartementet från 67 och blev kansliråd 73. Han blev departementsråd i budgetdepartementet 76, statssekreterare för försvarsdepartementet 78-80, generaldirektör för försvarets rationaliseringsinstitut 81-88. Och vd för STIM 88-2003 och därefter styrelseordförande till 2012. Petri invaldes den 11 maj 93 som ledamot 865 av Kungliga Musikaliska Akademin och var dess preses då. Han disputerade 8 vid Uppsala universitet på en avhandling om författarrätt. Petri är författare till ett antal böcker och främst biografier och skrifter inom området upphovsrätt, alltså immaterialrätt. Där vill jag nog påstå att tyngdpunkten i den där familjen ligger. Och vi hans sida där då i styrelsen på FRI, då, eller Försvarets rationaliseringsinstitut, var en sån här, ja, den behövdes läggas ner. Den rationaliserade bort andra förband så där gjorde den, men nu behövdes den läggas ner för det fanns väl en hel del i, om vi säger som så. Ett mycket speciellt ställe. Alltså Agrellos farsa också. Jaha, jo, det, men det vet jag faktiskt. Ja. Det vet jag så. Alltså. Ja, han också, den andra där. Var inte han inblandad där också? Resten. Han där, Carl Bildt, polarna, vad heter han? Rybäck. Ja, just det. Han var ju med där också. Så var det, ja, just det. Det var som ett litet näste, skulle man kunna säga. Det var som ett litet näste där, alltså. Ja, de hade ju liksom finaste adressen på Östermalm också. Och det är väldigt nära till Patent- och registreringsverket, ja. Hade de också, ja. Vad sa du? En till? Hon? Ja, just det, då har du rätt, ja. Det har du alldeles rätt, ja. Anita Sten, ja. Hon var ju där också. Ja. Hon, internt tror jag hon kallas för skinnsoffan, va? Det hörde jag någonstans. Ja, hur många som hade legat in där alltså. Ja, jag vet inte. Konstigt som fan alltihopa. Mycket märkligt alltså. Det måste jag säga alltså. Det verkar liksom, ja, helt otroligt alltså. Det är väldigt, väldigt konstigt alltihopa alltså. Men det är demokrati alltså. I en monarki alltså. Ja, jag vet inte. Det är som det är alltså. Jaha. Och vi har lagt upp en bild på den
knarkbåten Göteborg när hon passerar då på Themsen där under de bro där. Och skjuter salut. Och, det är en gammal bild också det här. Det där är konstigt. Gamla fina Göteborg alltså. Faktiskt. Ja. Det där är speciellt. Och som sagt det här med APEC och svastikan i de här tiderna. I ljuset av vad som händer i övrigt i världen just nu. Ja. Får man nästan vara lite, ja, jag höll på att säga kinetisk, men kinesisk. Ja, det är märkligt alltså. Och vi tog ju upp det här nyss om det här med den här narkotikapolitiken alltså. Ja. Nils Bejerot. Och den som sköter straffpåföljderna då, det har varit Jonas Hartelius en evighet alltså. Han bedömer farlighetsgraden, det vill säga vilket pris narkotika han har på gatan. Och jobbar för, oj, Carnegie. Jaha, men de är ju med bakom HSBC by the way liksom. Jaha. Hade ingen aning. Nej. Ja, narkotikapolitiken påminner svenska regeringar om, eller i narkotikapolitiken påminner svenska regeringar om Iraks gamle kommunikatör. Det här är någonting som Hanif Bali har skrivit, och jag är liksom ingen sådär jättestor beundrare i alla lägen, det kan jag inte påstå. Men i alla fall, han har väl fått räfst och rättarting längs vägen här nu, ser det ut som i alla fall. Och det är nog mycket komiskt med uppenbara lögner i offentligheten. Mohammed Said al-Sharaf, eller Sahaf, var kommunikationsminister i Saddam Husseins regering under USAs invasion av Irak 2003 och blev genom sina uppenbara lögner snabbt Bagdad Bob med en hel värld. Men även i Sverige finns stora offentliga lögner och med en löjeväckande rör vår narkotikapolitik. Alltså. Det råder fortfarande en imponerande enighet från höger till vänster om förträffligheten med dagens ordning. Narkotikapolitiken är den sista icke-polariserade bastionen. Ja, jag... Som sagt, ja, så att här tror jag inte, men det äger sin grund. Alltså. Sverige toppar numera listan över skjutningar i EU, och det är alldeles uppenbart att dessa gängkrig drivs och finansieras av narkotikaförsäljning. Ja, sen att han inte verkar riktigt koll på vilka som står bakom allt det här, alltså i form av underrättelsetjänster. Jag vet inte om man ska tro att han är så här dum i huvudet, men i alla fall det blir... Det är ett litet steg på vägen i alla fall. En liten dugga elefant. Alltså. Därför skulle man kunna tro att det är högsta prioritet för staten att skaffa sig djupgående kunskap, ska han säga då, om denna marknadsomfattning. Men det vore allt för icke-naivt för Sverige. Ja, jag vet inte vem som är naiv här som sagt, men ändå. Det är lite anslag i det. Det blir lite rätt i alla fall det här på slutet. Staten har länge delegerat uppgiften att få överblick över narkotikamarknaden till Centralförbundet för alkohol- och narkotikaupplysning kan. Det har 50 medlemsorganisationer främst från nykterhetsrörelse. Som av en händelse har just de här organisationerna under lång tid med hjälp av statliga anslag reproducerat myten att den svenska narkotikamarknaden är liten, att bruket är lågt och att narkotikapolitiken således är en framgång. Fram till 19 beräknade kan att polisen och tullen beslagtog hela 20% av all narkotika som smugglas in i Sverige. Den totala mängden droger som importerades uppskattades därmed till 15 ton. Denna baserades på ett killgissande underlag från Folkhälsoinstitutet från 98. Statistiken visar alltså att polisen, tullen och politiker och nykterhetsrörelsen kunde vara mycket stolta över sina insatser. Det narkotikafria samhället är inom räckhåll, fienden faller vid Bagdads portar. Från 20 släpptes en bomb. Fransk polis har knäckt de krypterade kommunikationssystemen Encrochat. Hundratals gängkriminella har sedan dess dömts i svenska domstolar tack vare bevisen. Mindre känt är att svensk polis också initierade projekt Robinson för att analysera Encro-materialet. Ja. Slutsatserna slår undan benen på de tidigare uppskattningarna av narkotikamarknadens storlek. Numera är polisens bedömning att mellan 100 och 150 ton narkotika smugglas in i Sverige
varje år. Över natt tiodubblas alltså den svenska narkotikamarknaden. Man kunde tro att det skulle skapa rabalder. Polisen och tullens beslagsandel visar ju därmed bara vara ynka 2%. ICA har ett större provsmakarsvinn än så i fruktavdelningarna. Det tycker jag är lite kul skrivet i och för sig. Det var så jätteroligt. Men, ja. Men den svenska linjen ligger fast. Det finns inga amerikanska soldater i Bagdad. Förespråkarna av den strikta narkotikapolitiken klamrar sig nu istället fast vid det höga antalet narkotikadomar i Sverige. Sverige spöar skit i alla andra EU-länder i denna gren. Vi har 17 000 narkotikabrott per miljon invånare. I de rika EU-länderna i övrigt snittar man mellan 3 och 8 000. En viktig förklaring är att andra länders lagstiftning främst är inriktad på innehav och försäljning. Sverige har en tämligen unik lagstiftning som även kriminaliserar bruk av narkotika. Ja, men man tar det sista ledet. Får man ju bättre statistik. Ja, det är väl inte så konstigt. Men jag vet inte om man ska säga, är han så här dum då? Jag känner honom inte så, alltså. Så jag vet inte. Men det verkar ju över hövan trögt, alltså. Så kan vi säga. Ja, polismyndighetens törst för urinprover är outsinlig. År 21 dömdes då cirka 30 000 människor i Sverige för narkotikabrott. Det är drygt, ja... Det är drygt 80 personer per dag. Trots detta lyckas man alltså enbart störa omkring 2% av narkotikamarknaden. Frågan är hur länge staten genom den här typen av amatörmässighet ska låta de hederskulturella lättkränkta gettogäng som tagit greppet om svensk narkotikamarknad få göra bruttovinster på 15 miljarder per år. Alltså jag vet inte vad man ska säga om det där riktigt. Alltså, ja... Om man inte har fattat att tullen har varit korrumperad och ryckt upp sig. De har ju fått ledarskapsutbildning över varsel till och med. Införs numera också på åklagarmyndigheten och dessutom är det samverkansorganisation i vardande i de här sammanhangen. Mm. Det handlar om mycket om att se på sig själv och förstå varför man gör olika saker här i världen. Mm. Det här verkar han förmodligen inte ha en aning om utan han tar i den. Det är gängens fel alltså. Sen att hela underrättelsetjänstkollektivet är behjälpligt och tullkriminalen och rederierna. Det spelar ingen roll. Nej. Jag rest my case. Det gör jag ju naturligtvis inte, men ändå. Alltså. Ja. Folkhälsomyndigheten vars felaktiga kalkyler lade grunden till de här lögnerna har bönat och bett om att få utreda effekterna av den förda narkotikapolitiken. Tidigare socialminister Lena Hallengren och justitieminister Little Morgan vägrade vända på denna sten. Alltså, de amerikanska styrkorna tar liv av sig själva i hundratal vid åsynen av den irakiska armén. Alltså. Frågan är, även om deras efterträdare Acko Ankarberg Johansson och Gunnar Strömmer tänker göra sig själv till lika stort åtlöje som Mohammed Said al-Sahaf. Ja. Ja, vad ska man säga? Det är ju som till att tala lite sådär... Det blir ju lite kluvet, va? Blir det inte det? Jag tycker det ändå. Och som sagt, det är... Ja... Det står ju någonstans någonting. Bakom det här, alltså. Mm. Och kan det verkligen vara en slump att man har gjort så här med narkotikapolitikens fader, Nils Bejerot, Jonas Artelius, Carnegie-institutet och så vidare. Mm. Farlighetsgraderna, prisbildning på narkotika. Det verkar som att man har suttit om hela huset där. Mm. Och tullkriminalens underrättelsetjänst. Ah, som sagt, alltså, det var tidigare väldigt lätt att överskatta deras ambitionsnivå. Som någon initierades av. Mm. Mm. Ja, man vet ju inte. Vi har delat en... Ja, idag en... ja, en länk om kanske en av de tidiga stora opinionsbildningskampanjerna om man sätter skräck i folket. Mystiska djur som äter upp folk i natur och terräng. Mm. Sätter skräck i befolkningarna. Ja, den kan vara lite värd att läsa igenom tycker jag. Den är ganska lång men trevligt skriven alltså på engelska. Ja. En väldigt hemsk historia det där faktiskt. Ja. Som sagt, det är som det är alltså. Och i det här får man nog nästan börja säga liksom att vad är det vi ska ta
i för några frågor. Det är något språk tror jag är någonting vi ska gå över lite mer på nu här. För nu börjar vi liksom att, de flesta fattar ju liksom att utan en själslig disposition värd namnet så då kan vi skita i allting. Alltså, då får vi inte till den så har vi inte fått till något. Och vi kommer aldrig få till någonting heller. Och för att kunna liksom börja titta på den delen så måste vi ha klart för vad har lett oss hit, vilka förutsättningar, omständigheter och så vidare. Och i grund och botten har vi då den här monetärmekaniska funktionen som får till följd en rad olika politiska utspel då som implementeras för att göra det här trovärdigt och sminka grisen alltså då. Ja, och ja, när vi har då liksom gjort det då får vi titta liksom vad är det här för politiska förlopp då? I den meningen. Mm. Men det är så otroligt svårt att ta den ordning. Så de här föreläsningarna som finns på internet. Och de är ju liksom rätt många då. Jag vet inte hur många det är. Men det är många, många, många i alla fall. Och ja. De här då. De är upplagda. Jag har lagt upp dem så. Alltså det börjar då liksom med geopolitik och den historiska delen av det här. Sen kommer de här mekanismerna som kommer det själsliga då. Mm. Så man får ta, men nu kan man in, nu behöver man inte göra så längre alltså. Jag skulle säga att från 12 till 15 ungefär, eller 12 till 13, 14 där, då kan man säga att det är hyfsat trögt med ja den ja intellektuella delen alltså i det här, alltså det här eller den filosofiska delen av det här. Den filosofiska idealismen, den hade liksom inte, då var det stenöken ska vi kunna säga, utan att överdriva det allra minsta. Men sen tog det sig då liksom ordentligt där. Så att säga att de sista, eller senaste 8 åren har ju varit, det trodde man inte ens att det skulle kunna bli så då, som det var då, kan jag meddela. Det var riktigt larvigt alltså. Ja. Och när det gäller valet i USA så det finns ju liksom hur mycket som helst alltså. Och det är inte en bokstav i svenska medier om det här. Mm. För svenska medier är nog till för att hålla uppe det här så långt det går. För att försöka få med sig så många som möjligt. Mm. Det får inte bli liksom det här med att någon snodde Clinton och avrättarna på... För det blir fel, det kommer ingen ändra ett skit alltså. Det måste få mer folk, få dem att fatta. Så. Och därför blir det ingen sån där förlösande dramatik. Det är inte det här går ut på. Det här är inte liksom att folk ska få sina vanföreställningar bekräftade. Det här handlar om att människor ska utvecklas. Människor ska förstå sina egna känslogrundande värderingar på ett bättre sätt så att de kan göra mer adekvata bedömningar och fatta mer rimliga beslut. Mm. Det är så liksom. Så man får tänka sig för lite här nu. Ja. Och ja, vad ska vi säga. Det här med DNA och mRNA-vacciner och genmodifikationer. Ja. Patenträtt. Vad sa vi om den här i materialrätten. Jag sa om det. Och han var Petri, han var något sånt där. Gunnar Petri, ja. Han på den nästets försvarsrationaliseringsinstitut. De hade rejält med vakter då. Så. Ja. Fantastiskt alltså. Jaha, och det verkar vara på något vis som att Ericsson har funnits då i en väldigt massa länder och det verkar som att i Grekland ja, så verkar det bli en sån här spionskandal när man har spionerat på grekiska politiker och så vidare. Ja. Och det verkar precis som att de här Ericssonreport.com där har faktiskt haft någon i något sammanhang som har uttryckt sig inför kongress och sådär. Och en rad andra prominenta personer har lyssnat till det här också.
Vi för vår del har matat Ericsson Report med massor med saker under rätt så lång tid dessutom. Det har vi gjort. Det är konstigt. Eller det är kanske inte så konstigt. Ja, alla vägar leder till Rom då i alla fall. Jaha, och i en folkomröstning i Slovenien på söndag röstar 62% ja till ett förslag om att minska det politiska inflytandet på public service-kanalen RTV Slovenia, rapporterar AFP alltså. Ja, det vet jag inte. Som sagt. Vem ska hålla i vad och varför? En korrumperad stat, alltså institutionaliserad korruption, det är det sämsta av allt jävla dåligt. Och den styrs då av globalistintressen. Det är nog den sämsta modellen, det är Sverige. Alltså. De andra må ju ha en korrumperad stat, men de har inga enskilda intressen ovanpå som styr allting i alla fall, det är helt säkert. Utan de styrs, ja, lustigt nog av just den här lilla ligan då. Det är ju fantastiskt. Och Slovenien röstar alltså för att avpolitisera public service. Jag vet inte om politisera är begreppet, kanske så avkorrumpera snarare som gäller där. Som sagt. Och ska man då publicera information så ska det ju ske i samhällsnyttans tecken. Det ska ju liksom inte vara någon enskild jävla preferenskarta som blinkar igenom som en färgpalett hela tiden. Det ska inte vara. Måste komma ihåg att hålla det där. Vad är det som är syftet med vad där egentligen? Det är viktigt som fan. Faktiskt. Och det är väl en distinktion kanske som inte alla har så där jättelätt att göra då. Det kan man väl i viss mån förstå fortfarande tycker jag. Och ja, Euronews.com, ja, man hör ju nästan på namnet Euronews liksom. Det är något med EU då, alltså, och sen då kan man ju tänka sig för adressaten liksom, vad är det, Langley, Virginia på det där då? Kanske det, ja. Kanske det, ja. Kina uppmanar Xi Jinping att avgå. Ja, det är jättemycket det där. Det värsta av allting är att Xi Jinping inte kunde räkna ut det här. Och han använder inte de här covid-lockdownsen för att plocka in massa dissidenter. Nej, det gör han inte. Han gör det för att uppvigla folk istället. Hur länge hade de här som la sig i Kinas inre angelägenhet på ett brutalt vis? Hur länge hade de varit där då? Plan i midsomras bara. Ja, det hörde jag också. Den där båten då, som man säger, den såg ju gammal ut där på Themsen, men det kanske den inte var. Nej, jag vet inte. Det vet inte jag, nej. Jaha. Och ja, det blir lite tokigt nu här i USA. Och det är fastställt då att Chris Wray då, FBI-chefen då, ljög då. Och man har haft då 8 stycken sådana här informatörer eller motsvarande då inne i den här 6 januari revolten då. Och det där blir lite tokigt för han liksom vittnar ju då om att de var inte alls inblandade i att uppvigla och sådär, instigera. Och vid ett annat tillfälle har sagt att de inte var med alls. Ja. Och det här planlades åtminstone ett år i förväg. Hur visste man det då? Att det där skulle bli så. Ja, hur kunde man veta det? Ja, det är ju vad det är nu. Alltså. Men det tar lite tid det här som sagt. Och det är ju som det är helt enkelt. Och vad ska vi säga egentligen om det här med varför håller man an de här undersökningarna, de här rörbomberna och sådana grejer? Ja, men det är liksom ungefär av samma anledning. Man vet, hur fan kan man veta att det ska bli en sån här marsch typ ett år i förväg? Men då har man ju planerat massa andra. Måste man ha planerat massor med andra grejer? Det kanske är så alltså. Är det så jävla noga då? Kan det vara det? Jag vet inte.
Kanske det är så också att de äter house. Också. Ja, vem vet. Ja, det här är en tid som vi aldrig har upplevt förut. Alltså. Och ja, i USA då, så det här valet, det verkar ju vara liksom så att det är jättemånga människor som engagerar sig i det här. Och en sån som Malin Ekman där då i Svenska Dagbladet säger ingenting om det här. Och säger att Donald Trump är dum i huvudet och orangehårig och fortfarande hävdar att det har varit valfusk. Och när det visar sig nu den här FTX-firman då, kryptobörsen där, så visar det sig att när Katie Hobbs då, alltså motståndaren till Carrie Lake, alltså som, ja, hon verkar ha fingrarna i där också, alltså ovanpå allt annan skit, alltså. Jag vet inte. Det där är mycket märkligt, alltså. Ja, det här förstår man knappt, alltså. Jättekonstigt. Det verkar liksom bli bara mer och mer och mer och mer och mer och mer. Och det är, ja, att det här ska hålla över julafton, det kan ju bara, ja. Det blir en jul att minnas helt enkelt sådär. Alltså. Mm. Det kan bli nödsändningar också då, kanske. Men annars är julen ju lämplig på det viset. Då har ju folk kommit sin mat hemma. Så det kan ju vara bra faktiskt. Ja. Och ja. Adam Schiff nu till exempel. Och hur stor är möjligheten att han inte är geofensad bortom, jag vet inte vad. Det är ju liksom som det är nu bara. Och ja. Den här kulissen överhuvudtaget, alltså. Det börjar bli dags liksom att vi måste kunna vrida om det här nu lite grann på det rent personliga planet, alltså. Vi måste ta det här dithän. Vi kan inte sitta liksom, nu får sådana som Cervenka och de här dra skitjobbet eller skitlasset då i den ändan. Och sen får man ju då, ja, lite grann som då den här, vad heter han, Halle Bali var där. Ja, han får ju liksom köra, men det krävs ju nu liksom att tillräckligt många läser igenom det där, vad det han säger för någonting egentligen. Vet han för fan ens vem Nils Bejerot är? Vet han vem Jonas Artelius är? Vet han någonting om det här farlighetsgradens roll för ja, straffpåföljderna? Kan han något? Det, för det handlar ju om pengar i den ändan då, så att det är dyrare så att säga, men farligare. Mm. Det är högre straff, alltså. Mm. Det där är ju liksom hur viktigt som helst, och sett då att den där jävla löken då, narkotikapolitikens pappa då liksom, han dotter som är diagnosmakare. Det låter ju mer som ett dåligt skämt än någonting annat. Men det är lika förbannat den verklighet som gäller. Och det är som sagt, alltså, ja, ledning till vidare, ledning till upplysning och vidare ledning och upplysning då. Sådär. Det måste bli som ett fiskstim liksom. Mm. Sådär. Och det är ju kanske ganska bra. Jaha, och det här med, ja, immaterialrätten, och det tror väl fan det, att en sån som Gunnar Petri, han var ju bara där för att lägga ner det där och sopa igen allting, så det skulle inte bli så mycket snack om efteråt. Och den igensopningen, den var ju sig, ja, herre jävlar alltså. Mm. Men det är väl inte, det är inte moget än för det här alltså. Men det finns massor sedan den tiden kvar alltså. Mm. Och många människor som lever och minns, det gör det också. Mm. Det kan man säga. Ja, EU anklagar Washington för att tjäna massa pengar på Ukraina-kriget. Ja, det vet jag inte om amerikanska befolkningen upplever det. Jag är lite osäker på det faktiskt, men det kanske de gör. Nu låter jag vara osäker där, för jag skojar. Mm. Ja. Ja,
Herr Nilsson där, han säger så här: EU är den besvikna pensionären som efter hembesök har köpt på sig en billig dammsugare på avbetalning, som efter lite granskning av det finstila kommer och kostar skjortan. Han sa ju att han var min vän, han såg ju så stilig ut och då han lovade att det här var allt var jättebra och hans bästa investering. Ja, vad ska man säga? Ja, det är lite tråkigt att upptäcka det här alltså. Jag vet, kära mor, hon tyckte ju en gång i tiden att det var ju ganska praktiskt det här med EU, och så behövde man inte växla när man skulle åka på semester. Ja, jag höll på att säga, men morsan, du är diplomat för fan. Du behöver inte växla på det viset liksom. Håller på med valutasmuggling, va? Ja, ja. Sådär i alla fall. Och det som det är alltså. Och det där, alltså jag vet inte heller, företagsekonomins förtroende för Europa eller i Europa faller till rekordlågt alltså. Men alltså nu, jag vet inte, är den här typen av mätningar särskilt intressanta grundat på vad monetärmekaniken eller det valutafinansiella systemet gör för förutsättningarna? Det vore ju jävligt konstigt om att tvärtom. Alltså det är bara Statistiska centralbyrån och så här. Men de är ju äldst alltså. Så här. Ja, man kan säga att Statistiska centralbyrån hade fått kung Herodes grön av avund alltså. Så är det bara. Ja, det här är som det är. EU föreslår skattechock för svensk snus alltså. Och det kan man väl säga, vad ska man göra? Vad ska stackars flicka göra i det här läget? Diesel biter inte. Elen bet inte. Men ta bort snushelvetet då. Ja. Det är liksom, det finns inget kvar. Det måste förändras. Folk måste förstå. Folk måste ägna sig åt självrannsakan. Folk måste släppa känslogrundade värderingar. De egna alltså. Någon annan kan de inte släppa. Nej, det är inte så där jävla svårt tycker jag, men i och för sig. Ja, och för att göra det här lite bättre då, Ukraina ber Sverige om elutrustning. Ja, men varför inte ta allting på en gång då? Ta hela landet. Men vad är det som krävs för att svensken ska reagera? Alltså, det är ingen som på allvar kan tro på det här på det viset alltså. Amerikanerna blir i alla fall förbannade. Och Tucker Carlson säger liksom, vad fan är det, vem fan är det där liksom? Vem fan är det där? Här får han så här mycket och han säger han ska ha mer liksom. Men liksom, va? Ska vadå liksom? Det ska oss ingenting. I USAs fall kan man väl säga så här. Då måste ju de spela mer för, ja, underlivsporslinet skulle en stund så där till. Men jag menar, all den stund som folk ser det där då, att han står och kräver en massa saker av amerikanerna, då slänger folk ut underlivsporslinet när som helst. Och sen åker Zelensky åt helvete. I den mån han nu inte har tagit manus från rätt sida från dag ett. Och det är inte mycket som tyder på något annat, om vi säger det så. Det är precis som underlivsporslinet. Men underlivsporslinet har mycket längre rekord. Han har 40 år där alltså. I Washington. Så han vet ungefär hur man drar en vals. Så kan vi säga. Ja, den ukrainska nätoperatören Ukrenergo, 100 kilometer högspänningskablar, 30 kompletta nätstationer och 60 ton transformatorolja. Jag vet inte. Jag vet inte vad man ska säga längre. Det är lite löjligt. Och då lämnar vi EU, säger Dan Ekborg däremot. Och tycker att om snuset går bort, då går EU bort. Ja. Alltså. Vilken nivå vi är på. Ni förstår liksom att. Det är klart man tycker att nu rycker vi upp och så här. Det är skämsigt liksom. Ja. Man kan säga så här, att inte vi egentligen har lyckats sprida det här budskapet bättre än vad vi har gjort på den här
förhållandevis långa tider ändå, eller kanske möjligtvis korta i vissa fall, men ja, det är som det är alltså. Men det går inte lättast från början, så är det också. Jaha, och som sagt, Michael Curry har varit då på en rad olika platser och tillfällen nu och babblat på om det här med Ericsson och hur de här företagen påverkar och styr. Mm. Och det är så att Donald Trump är informerad. Det är så att en massa människor som är informerade där i de här sakerna. För saken skulle, i den mån de inte visste det redan, då ska vi tillägga då. Så det finns liksom ett flow då som går att peka på. Det går inte att säga så här, vi hade avlyssnat det från början. Det kommer aldrig fungera liksom. Nej. Men nu växer så att säga den legend som kommer verka ledande fram. Det kom nerifrån och det växte uppåt. Mm. Så är det. Och det är ju fantastiskt, det måste man ju säga, i det här. Och inflationen äter upp lån och sparande. En perfekt storm alltså. Och ja, lägger man ihop det i tiden med vad Andreas Cervenka presterar idag till exempel, där det står så här då. Och nu kan ingen egentligen missa att det är slut med de ekonomiska fablernas värld. När inflationen rusade på 70-talet sågs låntagarna som vinnare eftersom inflationen kunde sägas äta upp lånen. Samtidigt steg lönerna i takt med inflationen och ränteutgifterna var då inget problem. Alltså, i dagens läge ser det annorlunda ut, konstaterar TT. Förutom inflation och räntehöjningarna väntar reallönesänkningar och minskad köpkraft runt hörnet. Cecilia Hermansson, det är den här gamla vanliga då, som nu är forskare och docent i fastighetsekonomi och finans vid KTH, säger till nyheten att osäkerhetsfaktorerna fortfarande är många i drivkrafterna bakom inflationen, det vill säga vi har ingen aning, eller vi vet hur det är egentligen, men det kan vi inte säga, för då går det åt helvete för oss. Som kriget i Ukraina, energiförsörjningen och lågkonjunkturen, ja visst, ja. Det är en perfekt storm för hushållen. Det är helt klart att det är hushållen som driver lågkonjunkturen nu. Ja, Cecilia Hermansson liksom bara. Det är ju bara så alltså. Man får lust att skjuta sig själv alltså när man hör det där. Ja, ja, men det blir bättre i alla fall. Och som sagt, ja. Det där är udda att det ska behöva dra så här långt alltså, tycker jag ändå, men som sagt, man tycker alltid att det går för sakta tills man tycker att det går för snabbt. Och jag har nog, i så mått har jag nog kommit så långt att jag tycker nu att ibland att det kan, ja, på en del håll kan det gå lite väl. Det känns som att det skjuter över, det tror jag inte de klarar liksom. Annars är jag jävligt pigg på liksom att tro att alla klarar allting jättelätt alltså. Det har varit... Men det är ju så att säga en förutsättning för drivkraften överhuvudtaget. Så det ligger ju lite, tror man inte det, då gör man ju ingenting. Då finns ju ingen anledning liksom. Ja, och som sagt, ja, Bankföreningen sågar konsumentombudsmannens krav. Fara och färde för betalsystemet alltså. Och det här med, ja, det här med enskilda vinstmaximeringsintressen i betalsystemet alltså. Borde inte, är inte det liksom en infrastrukturell angelägenhet? Liksom nästan av essentiell natur, alltså en vital grej för samhället att man ska kunna sköta betalningar för att det ska kunna bli en arbetsdel. Jag vet inte, men jag har för mig att jag har stött på det. Jag har sett det någonstans eller sådär kanske. Ja, men lite så alltså. Och ja, det gäller ju de här bedrägerierna som händer då på, och bankerna ska stå då för det. Och det verkar inte så populärt i alla lägen alltså. Och ja, skulle det vara så att det var en revolution i ansvarsförhållande, då skulle vi i praktiken att det icke fungerade betalsystem. Alltså antingen ska de tjäna sina mycket pengar och så finns det inte. Ja, kan man lämna ut sina koder, få sina konton tömda utan att det kostar kunden något, ja, då har vi skapat grogrund för en slags gruppbedrägerier där man kan tömma varandras konton utan kostnad. Då är det fara och färde för betalsystemet. Ja, men menar de då att de inte har kontroll på det där och kan titta hur betalningarna går på bankerna?
Vänta nu här, var det inte någon sån här särskild aktivitetsrapport, va? Men det är inte tillämpligt här då, nej. Nej. Ja, jag vet inte. Ja. Nu blir det i alla fall en HD-dom här, alltså. HD-domen understryker att varje fall ska prövas individuellt. Följer man KUs uttalande under debattartikeln så är budskapet från hennes sida att alla ska få ersättning. Så är inte fallet, säger Lindberg här då. VD på Svenska Bankföreningen. Ja, vi får väl se vad det blir av det här. Vad händer om det här systemet havererar ändå då? Oavsett vad de säger. Hur ska man göra då? Fattar de inte att det kan göra det? Eller fattar de inte att det kommer att göra det? Förr eller sen. Det går bara att fråga om tid alltså. Så. Och det gäller ju ordna en övergång. Som ett systemskiftesövergång. Alltså som inte ser ut som Ragnarök alltså. Det där är jävligt märkligt. Ja. Den brasilianska militären står med Bolsonaro och de är beredda då att agera enligt konstitutionen. Västerländska medier har inte alls den uppfattningen. Nej. Undrar varför inte. Det kanske beror på något, jag vet inte. Sådär alltså. Ja. Det är som sagt första advent igår då, eller vad då. Och ja. EU slår knut på sig själv och USA slänger Europa under bussen och NATO snart ett mindre blott. Ja, då är det första advent 2022. Då står julen för dörren skulle man väl kunna säga. Faktiskt. Och när KU kräver att man ska ersätta bedrägerioffer, alltså bankerna. Ja, då har vi kommit en bit på vägen då. Och det kan man väl säga om Hanif Bali också då, så här först och sist. Och ja, han måste kunna räkna ut det där, va? Han kan inte missa det där liksom. Jag tror han, alltså, skulle han inte aldrig tala som Iran Contras till exempel? Det verkar ju helt otroligt alltså. CIA i Afghanistan. Inget sånt. Jag vet inte. Verkar märkligt tycker jag. Ja. Och USA letar på sanktionerna mot Venezuela. Venezuela, det är ju som en liten leksaksbutik för Investor. Ja, Nynäs Petroleum och så vidare och så vidare och så vidare. Och ja, de ansvariga för valet i Maricopa County i USA då, ja, i år Arizona där. De ligger lite halvpyngligt till alltså. Stämningsansökan inne från Carrie Lake där. Eller Carrie Lake. Det är ju lite sådär. Får man ju säga. Det rullar alltså. Med andra ord. Och jag vet inte. Det är ju så liksom bara lite grann som händer sådär. Så, och ja. Och ja. FBI som har gjort allt annat så jävla bra då. Och har naturligtvis gått i fällan och stoppa in massa falsk dokumentation som har då vilket framkommer nu då i den här Mar-a-Lago-räden då. Kan det vara planerat? Kan det vara liksom riggat för att det ska bli så här och exponera? Göra en optik som är tillräckligt tydlig. Människor ska förstå, människor ska se. Människor ska uppleva, känna. Identifiera sina känslor i förhållande vad de tyckte och tänkte innan de fick den här informationen. Har någonting ändrat sig? Eller är det likadant hela tiden? Ja, det vet man ju inte. Som sagt. Ja, det är ju speciellt när Boris Johnson delar ut då en massa saker i Ukraina eller ser till att det kommer dit alltså. Och ja, det verkar vara någonting med, ja, det verkar vara investoranslutet eller anknutet i alla fall. I någon liten, jag tror det var Mölnlycke till och med. Det hade inte de någon del i det här, va? Det var en liten del bara, tror jag. Ja, jag tror det var det. Så det må ju vara så. Det betyder säkert ingenting. Jaha. Och
ja, en man som sitter lugnt i båten. Och ja, jag vet inte. I Dagens Nyheter i, det var lördags va, tror jag. Nej, det var igår tror jag. Så ja, vi tänker oss att Jimmy Åkesson sitter på baren, i baren på Titanic, lugnt sippande på ett glas vin. Slottsvin förstås. Folk omkring honom springer runt i panik och ropar att en katastrof är nära. Rädde sig den som räddas kan. Ja, Åkesson har fått igenom mycket av sin partis politik. Inte minst i hjärtefrågan stoppa utvandringen. Ja, det står så. Mm. Åkesson bryr sig inte särskilt mycket om uppstånden och säger katastrof. Jag har inte sett några tecken på katastrof. Ni hör väl att orkestern spelar fortfarande. Då kan det inte vara någon fara. Det står dessutom i rederiets broschyr att det här skeppet är osänkbart. Åkesson är vid den här tiden partiordförande i Lantmannapartiet R. Och har gjort ett bra val med löften om sänkt pris på hästfoder. Han har just lämnat fartygets stora konferens där han under kristallkronorna förhandlat fram Sveriges nya regering. Bland annat tillsammans med Ulf Hammarskjöld som befinner sig på kommandobryggan, givande diverse order, samt liberalen Johan Staff som för närvarande lämnat baren och söks ut på akterdäck för där serverar de korv. Ja. Åkesson har fått igenom mycket av sitt partis politik alltså. Mm. Det är ju speciellt alltså. Ja, det är ju lite konstigt alltså. Här står nu landet inför ett paradigmskifte med flera radikala förslag. Ett är att tvinga svenskar i Amerika till återvandring. Ett annat är att skärpa kraven för utresetillstånd. Bland annat genom att införa ett språktest i engelska. Anhörigutvandringen ska också stoppas. Man menar att den förra regeringen ledd av Magdalena Branting misslyckas med integrationen, det vill säga förhindra det som också kallas för massutvandringen genom att inte stänga gränserna. Detta var en allegori och året är inte 1912, vilket ni säkert redan har förstått. Det här med Titanic lånar jag från filmen om fartyget som gick på ett isberg och sjönk. Ganska osannolik historia egentligen. Ja, vad får de allt ifrån i Hollywood? Vad sa de där uvarna? Jaha, ja, ja. Ja, jag vet inte, gul och gul och kanske järvar, nej. På tal om monster. Ja, ja. Som sagt, att vara politiker 1912 var nog lite mer okomplicerat även om det fanns en del som påminner om vår tid. Till exempel näthandeln som tar kunder från traditionella affärer. Men 1912 var det gårdfarihandeln som ökade vilket ledde till avbräck för övriga handeln. Å andra sidan behövde politikerna på den tiden inte bry sig så mycket om klimatkris. Idag är det en betydligt tyngre fråga. Fast så mycket uträttat blir det ju naturligtvis inte. Nej. Jag tycker inte man ska blanda ihop klimat och politik. Det blir bara rörigt och framförallt sämre för klimatet. Det är väl för övrigt något som den nuvarande regeringen tagit åt sig. Vi återvänder till 1912. Hur går det för Åkesson? Jo, han sitter kvar på sin barstol och sippar på en gin och tonic. Ja, han har fått sällskap av partikollegan Rickard Katastrofot som dricker en lokalproducerad tidöl. Åkesson är fortfarande helt oberörd trots att nu lutar golvet rätt betänkligt. Han talar om naturlig sjögång och ropar: hovmästaren, kan man få lite mera is till drinken här? Något säger mig att ni är ganska gott om is. Höhö. Tallyho liksom. Jaha. Ja, det var väl en, ja, en man sitter lugnt i båten. Ja. Mm. Ja, vad ska man säga? Det där är svårt va? Det är det ju. Och när det verkar som att oberoende medier i Sverige har nått botten, då knackar opartiska svenska bloggare på underifrån, skriver ryska UD på sin hemsida alltså. Och vad fan ska man säga? Det handlar om Kornu alltså. Mm. Det här Kornu moment som vi har pratat om och i de här romanerna han har skrivit. Och det där är ju lite latch. Alltså, är han också så där jävla dum i huvudet som han ger sken av? Är det verkligen så illa? Mm. Jag vet inte. Men själva lanseringen av honom då? Om man säger så att den här herr Jönsson då? Ja. Som, ja. Pass i övrigt då. Men han är ju nu i DI. Det har ju Kornu varit en evighet. Alltså är det någon slags som
uppstigning då på den falska solidaritetens altare till allmän beskådan då, eller vad fan bygger det där på? Tidigare var det ju då för länge sedan, alltså det var Leo Lagercrantz då, PM Nilsson då, eftersom vi hade grälat i några år sådär. Och sen kom Niklas Svensson då, tyckte jag kunde skriva lite för då, ja, TV4 och så, den här politikerbloggen de hade då. Och ja, jag gjorde det någon gång sådär. Och men det verkar gå liksom samma resa liksom. Jag vet inte. Det är som ett mönster alltså. Ja, vi skulle alla den vägen med andra. Nix. Inte alla. Nej, nej, nej. Saliga är det sagt färdiga som sagt. Ja. Mm. Så är det. Jaha. Och vad ska vi säga? Det här är ju fantastiskt det här att när tullen gör, eller Europol gör det här, så har man alltså samma melodi som det här Q-fenomenet håller sig med. Alltså. Det är konstigt att det kan bli så. Alltså. Ja, det där är konstigt. Eller inte så kanske. Jaha. Och som sagt, Xi Jinping talar om att Kina nu är villigt att arbeta med Nordkorea för världsfreden alltså. Mm. De kommer ta ställning, samma ställning som Nordkorea, eller Nordkorea kommer ta samma ställning som Kina, rättare sagt, eftersom de har 90% av sin exporthandel. Eller om det är 90% av all handel kanske till och med kopplad dit. Så det blir nog bra som det är, liksom, tror jag. Ja, kära vänner, med det så vet jag inte riktigt vad vi ska köra på. Alltså, ni som sagt, det rullar ju på här nu. Så det är väl inte mer, jag vet inte om det var några sådana stora grejer där på slutet på kvällen där på fredagen. Efter vi hade slutat. Och det vet jag faktiskt inte riktigt, kommer inte ihåg. Jag ska bara titta om jag hittar något sådär som... Ja, Elon Musk har vi få vart så där och ja. Det är ju så samma tema hela tiden så där. Det är lite olika för infärgningar bara så där, så det är inget. Ja, med det då så tror jag väl att vi kan väl vika av där då. Så nypa ner det här. Och det finns ju den här, annars kan man ju, vi delade väl ändå den här ja, doldisarna som räddar Sverige från den finansiella kollapsen då, när det begav sig då 2008. Och där har vi då Westerberg och det här gänget. Alltså. Mm. Kan man ju tänka på då. I ljuset av vad vi har gått igenom idag. Och ja, när kristecknen hopar sig på nytt väcks minnen av hur nära det varit att Sverige gått mot en finansiell kollaps. Hur i helvete du kan gå mot en finansiell kollaps utan att valutan kollapsar. Ja, det här är ju liksom det som det är bara. Alltså. Och Tommy Lindström som tyckte att juristkravet för polischefer, det får man väl se i ljuset av vilket syfte har den här polisreformen haft då egentligen. Egentligen ens så. Det är ju mycket av det där alltså. Och vad säger Ungerns vän Ryssland om att man ska säga att man ska godkänna ett svenskt och finskt NATO-medlemskap? Är det bra det? Tycker de verkligen det? Jag vet inte faktiskt. Och som sagt, den här, vad heter han, Harry Jönsson där? Henrik Jönsson heter han, står det. Ja. Ja, det där med skuldmättnad och de här grejerna, det är ju liksom inte modellen. Nej. Det är lite som Hanif Bali som inte har underrättstjänsterna med ekvationen om narkotikahandeln på jorden. Jag tror inte ens han... Eller det är väl frågan också. Vet han någonting om HSBC, vad den skapades för och vad det är för någonting? Och har han sett då kanske de senaste 10 åren att de har åkt fast 1 triljon gånger för att tvätta narkotikapengar? Är han medveten om de här sakerna, tror jag? Verkar inte det lite dåligt kanske ens? Jag har ingen aning. Så jag känner inte honom, så jag vet inte. Men jag tycker i alla fall att det ger sken av att vara lite tokigt. Alltså. Det måste jag faktiskt erkänna. Det tycker jag. Mm. Och ja, kalla krigets sovande agenter försvann aldrig då. Det är liksom som det sätts upp en teaterscen nu. Det tycker jag faktiskt. Och
Ja, vi har väl sagt det 100 gånger. Alltså. Kalla kriget tog aldrig slut. Det står i Svenska Dagbladet alltså för i fredagskväll. Då. Tog aldrig slut, då, säger en expert efter veckans uppmärksammade spiongripande. Som dessutom sätter ljuset på ett tidigare mindre känt säkerhetshot. De sovande agenterna. Kalla krigets sovande agenter försvann aldrig. De gifta paret kom till Sverige från Ryssland 1990. Fick permanent uppehållstillstånd 2001 och idag svenska medborgare. De har startat företag inom import och export och byggt sitt egna hus i ett bättre villaområde i en Stockholmsförort. Ibland har de delat semesterbilder och så vidare. Och det verkar ju precis det här jättekonstiga där med Black Hawk-helikoptrar och jättemärkligt alltså, som överraskningsmoment i villaområdet. Är inte det lite konstigt? Det verkar vara teater. Alltså. Jag kan inte tänka mig att ja, den operativa insatsledningen för det här alltså, var det verkligen smart? Och där var det överraskningsmoment. Överraskande helikopterar liksom. I villaområdet. Ja. Tror någon det. Så filade de ner så slog de in rutorna för säkerhets skull också. Ja, ja. Nej, det är nog svårt att säga att det här är annat än en riktigt numera dassigt riggad teater. Eller tydligt riggad i vart fall. För att göra tydligt att det är teater. Så kan man väl säga. Och jag vet inte egentligen, alltså KGB försvann inte utan omstrukturerades. Landets politiska ledning idag marinerad av KGB-andan, dess enväldige ledare, själv en gammal agent alltså. Ja, jag vet inte. Åtminstone en tredjedel av alla högre potentater som sitter bredvid Putin är hans gamla kompisar, framförallt från hans tid i Leningrad. Vad kan det bero på? Innan Putin, då var det exemplariskt. Plundringen av Ryssland, eller gamla Sovjetunionen. Den var exemplarisk. Ja, jag är inte säker på det alltså. Det är inte faktiskt. Inte alls. Jag tror att det är sådär. Ja, med det då så får man väl i ljuset av då att Ungerns parlament kommer att godkänna Sveriges Finland som fullständiga medlemmar i NATO. Beskedet från Viktor Orbán då kommande torsdagen. I det så är det väl ganska bra alltså. 2020 i november där så skrev jag en sån här, ja, gubbe. Fälla förtroende för läkemedelsbolag. Fälla covid-19, exponerande institutionaliserade korruption. Det är liksom en målsättning för vad det här folkbildningsprojektet gick ut på. Bara tiden dit är ju en bra stund alltså. Men det går ju bra nu alltså. Så det är bra faktiskt. Och det här verkar vara som bensinmackarna är lite i farten helt enkelt. Just nu. Det verkar onekligen så. Men med det, kära vänner, så tackar vi för dagens lilla tilldragelse. Och sen så hörs vi då senast på onsdag. Och så får jag tillönska er en jättetrevlig måndagkväll. Och ni är helt fantastiska.